kväll och välkommen till TV Vision Sverige. Idag har vi en livesändning från Albanien. Det är så fantastiskt med tekniken. Du kommer vara med oss den här kvällen på ett mycket spännande äventyr som vi ska ut på och som startade redan för flera månader sedan. Så det här är fortsättningen på en kontinuerlig spännande relation som har vuxit fram i Albanien och där du säkert har varit med och bidragit in i det som händer i det här landet. Jag och pastor Koli Puka som är pastor i församlingen som vi samarbetar med här i Albanien som heter Hope for Skåder eller Skåders hopp. Det går jättebra att säga på svenska också. Vi kommer att guida dig genom den här kvällen som dels kommer att handla om det som förra insamlingen vi gjorde tillsammans med er. Då vi samlade in till vedspisar och till ved. Till fattiga familjer här i Skådertrakten som också fryser på vintern. Och som inte har någon isolering i husen och så vidare. Ni kommer få följa med i en rundtur när de här braskaminerna, vedspisarna, kommer fram. Hela vägen fram till de som behöver det. Så det kommer den här kvällen handla om. Och vi kommer också att börja prata om det projekt som startar nu under jul. Som ju är en julinsamling. Som är insamling till matpaket. Som kommer att landa här före jul. Till de familjer som verkligen behöver det. Och det här är ju någonting som vi har hållit på med nu. Är det i 3 år. Hej pastor Koli. Hej, hej Lasse och välkommen tillbaka. Tack så mycket. Ja, det är en glädje för oss att ta dig emot på nytt. Och som du sa tidigare idag, det fortsätter. Och vi är så tacksamma för att det fortsätter. Hur länge har vi hållit på? Detta är 4:e året snart. Ja. Faktiskt så är det... Vi startade första insamling med julpaket. Och det var, jag tror, hvis ikke jeg husker feil, så var det 300 julpaket vi fick till i första året. Och det har varit helt fantastiskt att se hur detta har vuxit och hur vi har fått med så många fler som är med och hjälper till och stöttar upp om denna missionen. Och det är fantastiskt att se hur många familjer som blir välsignet och upplever Guds kärlighet blir öst över dem på en fantastisk måte. Och därför så säger jag att när vi står samman så kan vi göra så mycket mer och det är fantastiskt. Mm. Vi kommer få följa med vad som hände nu under den här första dagen. Den började ju redan nu i morse. Så här såg det ut då. Ja, då är vi tillbaks i Albanien i staden Skåder och jag står här med pastor Koli och äventyret i Albanien fortsätter. Jag är så glad att vara tillbaks här i Albanien och träffa er först och främst och också veta att vi kommer ha några dagar framför oss nu med en riktig härlig sak faktiskt. Vi närmar oss jul men vi tjuvstartar redan lite grann och får vara med och dela ut de här braskaminen. Berätta lite grann, vad är det vi ska göra de här dagarna? Ja, för det första, välkommen tillbaka. Tack. Det är en glädje att ha dig här alltid. Ja, nu har vi ju hållit på med att dela ut alla dessa vedspis som vi har samlat in pengar till genom Vision Sverige-familjen. Och vi har delt ut vedspis och vi har delt ut ved till många familjer och nu ska vi dela ut samman med dere så dere filmer och är med oss och bevisar allt detta för våra sösken i Herren i Sverige. Och samtidigt så ska vi på en måte lansera insamlingen för julmatpaket. Vi närmar oss jul med stora skritt nu. Mm. Och i år är det extra speciellt då det är själva chefen för kommunen som har tagit kontakt med oss och bett oss om att öka antalet för paket som vi kan hjälpa fattiga människor denna julen. Så detta blir verkligen spännande.
Så du får följa med. Jag hoppas att du är med oss ikväll. Då kommer du att få se, träffa några av de familjer som blir välsignade av de gåvor som du kanske har varit med och ge. Och det handlar om braskaminer, det handlar om ved, det handlar om värme och mat. Och det handlar också om att möta människor och förmedla att Jesus är en levande Gud som bryr sig om människor, som älskar människor och som via sitt folk visar att han är god. Så att det är ett stort privilegium att få vara här nere i Albanien, och jag hoppas att du ska få vara med och med det här äventyret tillsammans med oss. Vi syns klockan 19 ikväll, så kommer du att få se lite reportage och se de människor som vi har träffat och också hur det här fortsätter. Vi har spännande gäster på gång också. Så, äventyret fortsätter i Albanien. Ja, så där såg det ut i morse när vi samlades utanför kyrkan här. Det är alltid någon i den här kyrkan, när man än kommer hit så är det någonting som pågår. Och man kan alltid få en kopp kaffe, det är ju väldigt skönt på morgonen så här. Men därifrån den utgångspunkten så åkte vi ut. Och för att ge dig lite bakgrund nu, du som hoppar in här och inte riktigt vet vad vi pratar om. Så är det alltså så att vi har haft ett pågående samarbete med Hope for Skåder. Eller egentligen kan man säga att de redan hållit på, ända sedan de grundade, hållit på att hjälpa människor i nöd. Och de kom i kontakt med Vision Sverige, från början också Vision Norge. Och på den vägen är det, så vi egentligen får vara med på den resa som den här församlingen gör här nere. Och den här gången så gällde det vedspisar. För i de här husen som du kommer få med och titta in i hos de här familjerna, så är det kallt och ruggigt och det är en dålig miljö. Du kommer få träffa på några barn här som är sjuka på grund av att det regnar in och det blir mögel på väggarna och det är det ena med det andra. Det är riktigt bedrövlig miljö. Och de här vedspisarna gör en jätteskillnad, därför att de både värmer, driver ut fukten och går att laga mat på. Så att Pastor Kåli, hur många vedspisar samlade vi in till i september då när vi var här sist? Ja, det var väl totalt vi landet på 20, ja, vedspis och 40 familjer som vill få ved. Så det är ju en fantastisk tal för denna vintern, att 20 familjer får varme och de får också självklart ved, för en vedspis utan ved är inte mycket till, man kan bruka till, men det är fantastiskt, för nämligen disse vedspis, det är ju inte bara att man får varme, men man kan laga mat, man kan koka, man kan steka, den är brukbar till olika ting. Och därför så är det så fantastiskt att vi kan få vara med och göra detta. Och vi är så glad och tacksam för att nu är dere på plats och filmer att vi delar ut detta, slik att alla våra partner ser, syskon i Herren kan få se med egna ögon att deras gaver, deras pengar kommer fram, det går till dessa familjerna som tränger. Och det bringer stor glädje, det bringer stor välsignelse. Så hjärtligt tack till alla som har varit med och sådd in, varit med och gitt in till detta viktiga projektet. Det är det ska få möta här imorgon kväll och andra kvällarna. Någon svensker, svenska jenter som bor här nede. Och vi har lite moro med dem, för de säger att de fryser så mycket här. Och så säger jag, ja, men är det inte från Skandinavien? Och så har vi haft den här samtalen om att egentligen så är en av orsakerna är att husen här är så dåligt isolerat. Och det är så mycket fuktighet. Därför så blir det rått och kallt. Och då kan du tänka dig hur det är för dessa fattiga familjerna som har ingen värme i huset eller. Så det är verkligen väldigt, väldigt viktigt projekt som vi har varit med och genomföra här.
Och en som är extra glad idag som vi ska ta med redan från början här ikväll, det är ju Vision Sveriges tv-chef Gaudat som alltid är med. Och han har, måste jag säga, ett brinnande hjärta för de svaga, för de behövande och söker hela tiden en väg att involvera Vision Sverige i det som ligger på Guds hjärta av att hjälpa hungriga, törstande, sjuka, svaga människor. Gaudat, är du med oss ifrån Norge? Fungerar tekniken här ikväll? Ja, hör du mig? Jag hoppas att du hör mig. Ja, jag regnar med att jag ska bara checka att allt fungerar. Ja, du har hört mig. Väldigt bra. Så det är fascinerande. Det är så spännande att fokusera på Albanien i nästa 10-11 dagar. Och det är vart år i julpaket. Vi samlar julmatpaket och då vi går ner och ger det till folket för 16-19 december. Och det är, jag vet att någon allerede har varit med och ville ge. Och det är matpaket 500 kronor. Och den matpaket kan göra en stor förvandling i livet. Det är ris, det är olja, det är makaroni. Det är bara nog för en månad för en helt familje. Och vi allerede startade med 19 paket som kom akkurat bara folk ska veta att vi startade. Och det är allerede någon som allerede sände pengar. Bo Ekman har också ringt en del folk och de också köpte eller sponsrade matpaket till Albania i år också 2023. Och målet i år, det är kanske Pastor Kulis ska snacka om det. Vi tänkte okej, ska det vara 500, ska det vara 600. Jag följde på hjärtat mitt att vi bör gå för 1000. Men jag var lite rädd att säga det där, så mycket pengar i kort tid. Men då Pastor Kulis också ringde mig och sa du, jag hade en prat med huvudchefen i kommunen. Och huvudchefen sa, spurte oss. Kan dere være så snill, sørge for 1000 matpaket i år? Så når myndigheten spørte oss, jeg følte dette er bekreftelse, at vi vil gjerne sammen gjøre forskjell inni Skåde, og vi mater 1000 familie, så nesten 5000 mennesker, så det er akkurat som det profetisk, bibelsk, Jesus mater 5000 mennesker, og vi skal sørge for i Jesu navn, at vi kan mate også 5000 mennesker med 1000 matpaket, och hver matpaket runt 5 i hver familie kan dekke det med en måned mat. Det er veldig viktig i jul at vi står med folket og være med dem og gi dem glede og vise dem kjærlighet og vise at Jesus elsker deg og vi vil gjerne vise deg en kjærlighet. Da, nå skal jeg bare lese de penger som kommer inn allerede, og det er Josef, 2 paket, det er Gerte, 6 paket matpaket. Och det är Ulle, 2 paket med 1000 kronor. Det är Lennart, 2 paket med 1000 kronor. Det är Thomas, 1 paket med 500. Lena, 2 paket med 1000 kronor. Och Marit med matpaket med 1 paket. Och inte bara det, men det är mer. Och det är Margareta, 1 matpaket. Och så Helene, 1 matpaket. Och Lars Gunnar, 2 matpaket. Så vi kan med till 19 paket, och det vill gärna, och hvis vi klarar 100 matpaket hver kväll, då vi kan klara detta målet. Varför gör vi det? För vi ville välsigne det albanska folk, och hoppforskåda kan också få möjlighet till att dela Guds hjärta, dela Guds kärlek med de folk där ute. Vill du vara med? Alltså självfølgelig, vi ska ha en fokus på att glädja oss med de kamin som vi köpte och ve som vi levererar nu med Lassa in i Albania. Men vi vill också kombinera detta med att vi gör en månad och vi ger en månad, vi jobbar en månad. Detta är kontinuerligt arbete. Så vi glädjer oss till alla de familjer som skulle få kamin och ve. Och vi också glädjer oss till de familjer som sörger de ska få mat en månad. För 500 kronor. 19 matpaket allerede kom idag. Och vi önskar och be att vi kunde nå det första 100 ikväll. Det kunde varit fantastiskt. Du kan kanske ge en halv matpaket för 250. Eller som den som gav 6 matpaket för 3000 kronor. Vad Gud lägger på ditt hjärta. Gör det med glädje som julegave till Albania. Det är swishar open.
Også call center er åpen, du kan ringe call center, og da du hører en hyggelig person som tar imot, og det er Charlotte som sitter og tar imot telefon. Og mens vi snakker nå, Marianne, som sender to matpaket, så vi er 21 matpaket nå, og vi gleder oss at dette øker løpet av kvelden. Og jeg håper og ber at i kveld vi kan nå det første 100. Det kan ha vært helt fantastisk. Og som sagt, det er ikke tvang, det er ikke manipulasjon. Hvis du vil hjelpe de fattige, hvis du fortsetter å gi de fattige Albanier mulighet til å oppleve Jesus kjærlig, da gi meg glede enten 100, eller 500, eller 5000, eller 10.000, eller 15.000, det vet jeg ikke. Men hva Gud legger i ditt hjerte. Her er det fra meg, så en matpaket allerede kom inn, og vi ber for mer. Du kan også, hvis du er i Norge, du kan også gi meg VIPs 22.10, eller 22.10.11, og det er Visjon Sverige, og kan gi også en matpaket til Albania. Også du kan ringe Charlotte, ta telefon, eller du kan swishe, og jeg ser her med en gang. Det gleder oss, det fyller hjertet mitt med glede at vi sørger for de fattige. Jeg vokste opp i Kairo, Egypt, og jeg vet hva betyr at du kommer til en jul eller påske og har ikke penger til å få nye klær eller mat. Det er ikke moro, men det var også stor velsignelse når folk bare kan komme til oss i familien og ga oss en gave fra Amerika, og de viser at Gud er glad i dere. Så det betyr veldig mye, og vi vet at folk blir forvandlet. Hoforskoda vokser, og også vi går til romafolk og gypsifolk og vanlige albaner og hjelper dem. Mens vi snakker, Marianne, med 500 kroner så vi er 22 matpaket, og det øker mens vi snakker, og det gleder meg til det. Skal du ha en sang under sangen? Du kan gi en matpaket. Du må skrive matpaket Albania, så vi vet at de penger går ikke til en annen prosjekt, men går direkte til julepaket. 1000 matpaket i denne kampanjen, og allerede 22 kom inn, og vi håper og ber at du er med og vil synge barnet og fattige albanier, brødre og søstre i Jesu navn. Vi hører på en sang, og da vi starter med å gi meg glede. Vi står her på en veldig livlig gata i Skåder. Her syklas og gås og pågår vardagen i Skåder. Man handlar med alla möjliga varor här såklart som är överallt annat. Men det är liksom lite liv i luckan. Man känner att nu är det i de välordnade svenska gatorna längre. Vi har hämtat den här första spisen, men det ska vara en skorsten till också. Och så ska vi besöka den första familjen som ska bli välsignade med den här spisen. Men ta en liten titt också här på Skåne. Det är en härlig plats att vara på. Idag har vi lite varmare, men de säger att kylan är på väg in över det här landet också. Så såg det ut här i Skåder i morse när vi började dagen. Och det måste åtminstone finnas en glad person i Skåder, och det är han som säljer vedspisar. Som får leverera de här som får sälja de här vedspisarna helt enkelt till församlingen här, som sen för dem vidare. Och hela den här distributionsapparaten är en stor apparat. Därför att det är inte så att det är ett höghus och så delar man ut där. Utan det är över ett stort område. Jag vet att ni har haft diskussioner med olika vedhandlare. Och de flesta var inte ens intresserade av att leverera ved så pass långt. Men ni fick tag på en bra kille som var beredd att köra hela den här vägen. Ja, och du vet, många av disse är ju för att det finns ju väldigt dåliga vägar. Och många bor långt undan och de vill helst inte bruka mycket drivstoff och satsa mycket på sånt. Så vi er veldig heldige om at vi har funnet da en bra avtale med denne mannen som driver en bedrift. Han har sin egen bedrift hvor han selger ved, og vi gjør dette med glede sammen med han. Det er jo selvfølgelig en innsats, som du sier, Lasse. Det er liksom ikke bare å få til det.
men vi er veldig glad og takksom. Det er Guds nåde hele veien. Ja. Det er Herrens nåde hele veien. Men ni har en församling. Jeg tänker på er som den stora lilla församlingen. när jag tänker på, ni ska få lite glimtar här ikväll. Det är ju inte bara den här vedspisutdelningen som pågår här. Det är så mycket olika projekt som man tänker att det här måste ju vara en jätteförsamling. Men det är det inte. Men det är villiga hjärtan, det är människor som jobbar hårt för Guds rike. Och det är någonting som har gripit den här församlingen. Ja, jag vill ju säga det att det är ofta så att det ska inte så många människor för att man ska få gjort något. Det handlar om hur engagerade och helhjärtade de människorna som önskar att tjäna Herren är. Men vi har nästan 35 medarbetare uppe i allt. Ja. Så det är en god grupp oavsett. Ja, men ni är inte Hillsong. Nej. Ännu. Nej. Nej, men det jag tror att den bästa menigheten i världen det var bara en och det var 120 på överste rum. Ja. Nej, men det ligger någonting verkligen det du säger att man kan vara många och göra lite, man kan vara få och göra mycket. Och jag möter ju era medarbetare, era församlingsmedlemmar och det är människor som verkligen har ett hjärta för andra människor. Ja, och det handlar om att det är klart, när vi tänker på det, vi önskar ju alltid att se stora mängder komma till Jesus och så vidare. Men det som är viktigt i en församling, det är att, och det tror jag en var pastor är enig med mig i, det är att du har människor som verkligen har fått tag i Jesus och som verkligen önskar att följa sitt kall och önskar att göra något för Guds rike. Självklart är det bra med alla människor som tror på Jesus och älskar Jesus och så vidare. Men till syvende och sist så vet vi det att det som berör Herrens hjärta, det är att vi gör något med den troen vi har fått. Och därför så är det så fantastiskt att man kan ha en sån kristen TV hvor man kan bruka sin tro till att bli aktiv i Guds rike. Wow. Genom en TV-kanal, och det är ju fantastiskt. Ja. Och jag är så därför jag har sagt så många gånger att detta är en plattform som vi kristna må förstå och värdsätta väldigt mycket. För vi kan göra genom en sån mekanism så mycket för Guds rike och vi är med och välsignar varandra. För vi är med och gör och utgör en missionsarbete här nede, men också de som sitter hemma och ger en gave. Ja. De är med och är aktiv in i Guds rike genom denna TV-skärmen, genom att de sänder en gave. Och det är fantastiskt. Det är på den måten Guds rike fungerar och växer fram. Och jag är väldigt tacksam till Herren för alla de flotta medarbetare som jag har runt mig. Det är inte enkelt för dem att vara här. Det är inte enkelt att säga ja till Guds kall och stå i denna kampen. Stå i dessa vanskliga tider som Albania fortsätter att gå igenom. Uheldigvis må vi säga. Vi har haft nu snart 30 år av en så kallt demokrati. Hvor mennesker har lengtet gjennom langsomme tider nå om at det vil bli bedre. Men det er fortsatt en veldig vanskelig transisjon. Det er stor fattigdom, det er stor korrupsjon, stor informalitet, høy kriminalitet. Og mange har nå gitt opp om å ha en tro for deres fremtid, for deres barn i dette landet. Og det er så trist, fordi vi må alle offre noe for at landet skal gå videre, men jeg ser at folk orker ikke mer, og derfor så er det så viktig at vi som forsamling kan fortsette å gjøre det vi gjør, og dele Guds ord og nå mennesker med evangeliet og inspirere dem til å leve for Herren
och inspirera dem till att tro på Gud för en bättre framtid i denna nationen. Det är verkligen viktigt för oss. Och att vi också då i praxis kan vara med och sträcka ut en hand och hjälpa med mat, hjälpa med ved, hjälpa med vedspis, hjälpa med skol ryggsäcker och skor som vi gör med barna. Jag syns Vision Sverige gör ett fantastiskt missionsinsats här. Jag håller med dig och jag hoppas att du förstår att det är inte bara några vackra ord vi säger till dig som sitter och tittar på det här programmet och de andra programmen från Vision Sverige, utan vi är såklart helt beroende av dig och jag tycker att du ska känna dig som en missionär. Du har sträckt ut din hand och den når hela vägen till Albanien. Du har sträckt ut ditt hjärta och det berör ett annat land. Det är mäktigt. Så fungerar det i Guds rike. Dina böner påverkar ett annat land, påverkar människor här. Och jag tror att det som vi ser här nu är en ringa begynnelse av ett Albanien som blir berört. Jag tänker att det vore typiskt Gud att det börjar på det här till synes lilla sättet. Människor i ett hus som inte är särskilt viktiga för någon utom för Gud. Mm. Och så börjar det påverka det här landet. Och ni ska få följa med nu ut till den första familjen som vi besökte idag. Ni har ju redan varit igång och delat ut de här. Men det här är de som ni får vara med om idag. Det första huset, då blev vi lite överraskade. Du får strax se varför. Ja, vi har snart igång ja. Vi är fortfarande här. Okej, det är mig ni hör fortfarande. Ni kommer att få se vårt första besök i ett hem. Och det roliga var att ingen var hemma där när vi kom dit. Ja, det är ju en tragisk... Ja, ni känner ju den här familjen sen tidigare. Ja, detta är en familj som vi har blivit påkopplat nyligen. Det är ju kommunen som har på nytt uppsökt oss och sagt var så snill, kan dere göra något med detta? Mm. Så det är ju... Jag följer snart att vi blir snart insatt. Vi blir sån... officiella medarbetare för kommunen för det arbete som också de utgör, men det är ju självklart en fantastisk nyhet och en privilegie att vi kan på en måte samarbeta med dem och att de respekterar oss. Ja, och det händer lite saker där på det området. Du nämnde för mig i morse att en av anledningarna till att vi nu satsar har liksom lite större, ännu större, sträcker oss ännu längre den här årets julinsamling är just en begäran. För en av så att säga, effekterna av det ni gör är ju också att ni får ett inflytande, en ingång och det växer upp relationer också till myndigheterna här. Ja. Och det uppstår nya relationer och nu har ni fått en ny fråga. Vad var det? Ja, det är ju nämligen det att jag mötte kommunchefen. Vi har en ny kommunchef nu. Jag hade ett väldigt hyggligt möte med han. Och efter det så gick det några uker och han kontaktade mig. Och han sa du pastor Kåle, kan inte dere göra vad dere kan för att sträcka dere lite mer i år och hjälpa ända fler familjer. För jag sa att vi har plejt att hjälpa familjer till jul med 500 paket och till påske. Han sa, kan dere vara så snill pröva genom deras församling och deras partnere pröva att samla upp till 1000 paket i år. Så sa jag, det kan jag inte lova dig. För jag liker inte att lova något, men jag sa jag ska göra så gott jag kan. Jag ska snacka med våra partnere. Så jag ringte med Gaudat och sa, hej broder, detta är Ståa, kommunchefen. Och så säger Gaudat, detta har jag faktiskt känt i mitt hjärta att vi skulle gå för. Ja. Så det är väldigt rart att du säger det, säger han. Ja.
Men da er det sikkert Herren som er i dette. Ja. Derfor så kastar vi oss på det i tro, i Jesu navn. Målet för den här julinsamlingen är 1000 paket. Och vi startet lite tidigt nå då, vi på en måte kickstarter detta från härifrån. Ja. Så vill det fortsätta. Vi har 3 kvällar här och så vill det fortsätta vidare fram till jul. Ja. Och som vanligt när det handlar om TV Vision Sveriges tittare så tjuvstartar de. Vi var redan uppe i 22 paket. Jag tänker att det är i de här tiderna så blir man ännu mer mån om att göra rätt saker tror jag med pengarna. Och jag tror att i Sverige så är den här materiella greppet på väg att bryta. Så man börjar mer tänka på vad är egentligen livet till för? Och vad är de äkta värdena? Vi har haft en materiellt överflöd i många, många år. Och ja, då är vi tillbaks. Vi har upplevt lite tekniska svårigheter här. Jag är inte helt säker på vad ni har fått med här från Albanien. Men vi är i alla fall live från Albanien och det är spännande. Och du som hoppar in nu och börjar titta, grattis till dig. Du kommer ha en spännande kväll tillsammans med oss andra. Vi är ju här för att vi delar ut de här vedspisarna som vi samlade in i september. Du var kanske en av dem som var med och gav din gåva. Det var vedspisar och det var ved till vedspisarna. Men jag sitter här med pastor Kolipuka och så pratar vi om hur inflytande genom att de bryr sig om de här människorna, hur inflytandet i samhället ökar. Och en respekt väcks för det arbete som ni gör. Och du nämnde en ny kontakt som du har. Berätta lite för oss. Ja, som jag nämnde tidigare, kommunchefen tog kontakt med mig och tackat mig så mycket för det arbete som vi gör. Och lurte på om vi kunde hjälpa till med extra matpaket i denna julen till de fattiga familjerna i Albanien, i Skåder. Och jag kunde inte lova han som jag sa, men jag sa att jag ska göra mitt bästa. Jag ska snacka med våra partnere. Och därför så, när jag hörde att Gaudat också hade detta på sitt hjärta, så blev vi eniga om att vi ska nå gå för 1000 matpaket denna julen. Och det är fantastiskt. Det är mycket jobb. Det är en stor insats för oss. Men jag vet att vi kan i alla fall göra det vi kan för så många människor. Och det är till stor välsignelse att vi kan få lov, som du säger Lasse, och ha en sån inflytelse i samhället. För en ting är om en församling är närvarande och delar Guds ord och är på gata och evangeliserar och så vidare. Men när en församling är med och lyfter upp ekonomin till ett samhälle på denna måten, då en mäktig kraft. Då får den absolut ett annat fokus i samhället också. Ja. Och bland institutionerna. Mm. Och det ser vi mer och mer för varje dag. Och det är vi så privilegierade av att kunna göra samman med dere alla som stöttar upp om oss. Detta betyder enormt för oss. Vi är så tacksamma. Mm. Ja, det, för mig, jag får nästan lite så här rysningar. För jag tänker att det här är som i den tidiga församlingens tider. Så var det i Romariket ett ganska stort förakt för svaga människor, för fattiga människor. Det var ingen som tänkte att de var de enda som brydde sig om dem var de kristna. Mm. Och det där väckte en sån förvåning och nästan anstöt och men det var också det som gjorde att kristendomen växte och fick ett inflytande och fick en talan. Det var en ny människosyn som växte fram. Absolut. Hur upplever du annars kontakten? Man tänker att det finns mycket korruption i Albanien, men tänk att det måste ju också finnas människor där ute bland myndigheterna som har ett hjärta för Albanien och för Albaniens folk.
Ja, det et godt spørsmål og et vanskelig spørsmål å svare, fordi det klart, det finnes alltid gode mennesker rundt omkring som har et godt hjerte. Det som utmaningen i Albania i dag, det at man har ikke når man ser rundt seg, så har man ikke et godt eksempel rundt seg. Det liksom, det du ser, det at de fleste prøver å lure, de fleste prøver å drive med noe ulovlig, og det oppmuntrer ikke mennesker, til og med de som da ærlige og som ønsker å gjøre noe godt, de blir på en måte deprimerte, de føler at dette forgjeves, og det trist, det det som trist. Men der kanske ni kommer in också, blir en spegling på några som väljer en annan väg. Många reagerar på varför vi gör det, och ofta så möter vi också sådana som är väldigt skeptiska och tror att vi gör det också för vi är korrupta och vi ska tjäna något på det själv. Ja. Men efterhvert när de ser vilken uthållighet och trofast stötte som vi kommer gång på gång på gång tillbaka till dem. Da begynner det å skje noe i deres hode og i deres hjerter, og de forstår at dette ekte kjærlighet fra Herren, og det handler ikke om oss, det handler om dem, det handler om deres liv og deres relasjon med Gud, og hva Gud ønsker å gjøre gjennom oss selvfølgelig for dem. Men vår oppgave, det at vi fortsetter å tjene Herren i trofasthet, helt hjertet, og stole på at det vi sår i dag, om det lite eller stort, det vil vi høste for før eller siden, eller Guds rike vil høste det inn. Mm. Det det vi ber om, og det det vi håper på, Lasse. Det, og ni skal straks få träffa en del av de her människorna som ingen egentligen bryr sig om, utom Gud och Guds folk. De här människorna som myndigheterna inte bryr sig om och som faller i glömska och som lever under mycket, mycket svåra förhållanden, ska jag säga. Men före ni ska få vara med på det här, in i det här reportaget, så går vi tillbaks till Gaudat. Så får han säga sitt om saken. Varsågod, Gaudat i Norge. Ja, det är väldigt bra. Det vi får bara inte glömma korsenter, för det är så mycket som föregår här. Och tusen, tusen tack för alla gaver som kom allerede under sista 20 minuter. Jag ska bara gå fort genom dem. Det är Ove, 500, Leif, 1500, tre matpaket, tusen hjälp, tack, skriver hjälp till Albania. Elisabeth, 500 kronor, Albania från Elisabeth. Och Jan-Erik, 500, Bodil, 500, Östen, 500, Roger, 500, Bertil, 300, och Kristine, 500, och Eva, 200, Birgitte, 500, och Marianne, 500. Och då har vi kommit till 33 matpaket. Så tänk, hvis vi bara klarar det första 50 för klockan 8, då kunde det varit helt fantastiskt. Och det handlar inte om antal paket, men det handlar om antal människor. Vär matpaket, så det är en box. Och den boxen har olja, ris, alla de ingrediens för en familj till att spise, till att spise gott på en månad. Det är inte så mycket pengar för oss här i Norge och Sverige, men det betyder väldigt mycket för dem nede. Och vi som sagt, att vi tänker okej, 500 matpaket kanske är nog, men vi fälter på Guds hjärta, på vårt hjärta. Och genom också den huvudman in i myndigheten i kommunen, han sa, kan dere hjälpa mer? Och kan vi si nej? Vi har vår egen behov, vi har vår egen ting, men vi vet att den som hjälper de fattiga, han låner Herren. Och vi gläder oss att det är mer och mer familjer som kan få hjälp från Vision Sverige. Stå samman med Hoforskode och hjälpa en familj. En familj med en far och en mor och två eller tre barn kan få mat för en månad under juletid. Och det ska se skön efterpå senare i december när vi går ned och delar alla de paket som folk är väldigt glada att få de matpaketerna. Så vär med ikväll och ge en matpacke eller två eller 10, vad Gud lägger på ditt hjärta.
kan hende også at du kan gi en gave til en annen person, så du og jeg kjøper deg en julegave, og det er jeg sponsorer en matpakett fra oss familie til din familie til Albania nede. Det er noen gjør det også. Men det som er viktig er at du er med og aktiverer din tro, og bare tilsammen vi gjør skillnad inni albansk mennesker. Vi gleder oss til å se at dette kan skje i kveld også med deg. 33 matpakket, og vi vil glede oss til å se at dette blir 50. Målet er 1000, og vi gjør det tilsammen dag etter dag. Og vi har tro på at det skal være en stor velsignelse for folk i Sverige, og også for folk i Albania og i Norge. Ta din telefon, du kan ha en swish, du kan swishe med en gang og skrive Albania matpakket, så vi vet at dette går til Albania. Eller ringer Charlotte på Kårsenter og sier til henne at jeg vil gjerne å gi en matpaket eller to eller ti. Og mens vi snakker her, vi fikk også 200 kroner for Bertil. Tusen hjertelig takk. Og bare vær forskjellig. Du må skrive, hvis du vil gi til Vision Sverige, skriv Vision Sverige. Hvis du vil gi til Albania, skriv Albania, så vi vet at de penger går til Albania. Også hvis det er i Norge, du kan vipse med 10-11. Så la oss gjøre en forskjell under neste sangen, at du kan være med og gjøre forskjell. Tenk at 500 kroner kan sende en hilse fra Sverige og himmelen til en far som vet ikke hvordan kan jeg sørge for mat i min familie. Og det er mange av de bare hele reiser med Gud startet, at de har fått en gave fra en håpforskåde, så deres hjerte åpen til evangeliet, og nå de er en av de medarbeidere. Så jeg gleder meg til å se at vi kan tilsammen gjøre skillnad inni håpforskådet. Vær med, og la oss nå første mål nå, at vi nå, tusen hjertelig takk, Frank, tusen takk, at Frank skriver en mat, så det blir 34, så vi behøver 16 matpakket, for klokka 8, så vi kan komme til 50 matpaket. Så la oss bare tilsammen tro på Gud, tro på hverandre, og tro at Jesus kan gjøre skillnad inni folks liv. Takk Frank, og takk Bertil, mens vi snakker og du sender din gave. Okej, då är vi hos den första familjen som vi skulle besöka och lämna över den här spisen. Nu var det ingen hemma här av någon anledning, men det hindrar inte oss från att fortsätta uppdraget här. Utan, här kan du se få en liten känsla av vad det är för slags... Jag skulle nästan säga att det är en misär som vi rör oss bland. Där ser ni den gamla spisen som inte fungerar längre. I det här huset så bor en familj med 5 familjemedlemmar. Ni förstår, när det blir kallt här så hjälper den här typen av fönster överhuvudtaget inte. Här har vi en av, istället för fönster så står det en gammal säng. Och det är fullt av skräp och skrot och annat här. Men också 2 kossor.
Och här torkar man då halm för att kunna ge mat till djuren under vintern. Men det är så här det kan se ut i många hem, och det känns ju fantastiskt att kunna göra åtminstone någonting för de människor som bor här. Och vi får se om vi lyckas träffa dem här. Det kommer över en trevlig granne och är med och ser till att vi åtminstone får överlämna den här. Och vi vet inte vart familjen gör just nu. Det är väl överlevnad som gäller, ut och gör olika jobb, och barnen är förhoppningsvis i skolan. Så att, men så här var det första platsen vi besökte nu då. En annan värld kan man säga än den du och jag är vana vid hemma i Sverige. Nu kommer den här killen, en jättefin vedkille. Han är den enda som kör ända upp i bergen och på de här platserna dit ingen annan vill åka. Och en sån här lastbil, en halv sån lastbil är vad vi lämnar efter till varje familj. Så då klarar man sig ganska långt in i vintern, förhoppningsvis hela vintern. Och det var ju nätt och jämnt att vi kunde komma in här som ni ser. Så en bra inblick i en annan verklighet än den vi är vana vid hemma i Sverige. Ja, jag upprepar ju flera gånger där att det är en annan värld som du får besöka, och det är verkligen det du kommer få vara med under den här kvällen. Vi fick senare förstå att den mannen som bor här, han har lite svårt mentalt också, som gör honom lite förvirrad, så han, det kan ha varit en av anledningarna till att han inte var där just nu. Men huset som vi mötte på består av plank och hål. Det är inte särskilt bra isoleringsvärde i lite plast som var på fönstret där, eller en säng som försöker skyla för där. Och här växer människor upp, här föds barn, och i den här miljön så lever man helt enkelt. Tidigare har det dessutom regnat rakt in i det här huset, men församlingen här i Skåder har varit där och tätat och byggt så att det åtminstone inte regnar in, om jag minns rätt att det var i det här huset. Men ja, stämmer det? Det stämmer det, ja. Och det här var en rolig granne som vi träffade på. Han passade på att skälla ut de här som inte var på plats. Ja. Du vet, den här familjen, det är ju ganska tragisk, hela deras tillstånd och historia. Mannen, de har ju barn, och på grund av de eländiga förhåll som de bor i, så blev ungarna deras tatt ifrån dem och sent till ett barnehem. Och därmed blev kona sjuk på grund av detta, och hon havnade på psykiatrisk avdelning. Så han är ganska förtvivlad nu egentligen, och självklart förstår jag att han vet inte helt vad han ska göra själv. Dessa är ju människor som har ingen. Och vi kom, när vi kom dit, kommunen uppsökte oss för någon månad sedan om att hjälpa dem och göra något för dessa människorna. Då mötte vi den mannen och denna händelsen. Och det är ju självklart väldigt trist att folk ska kunna bo i sådana förhåll i snart 2024. Men sån är det, och vi gör så gott vi kan för att hjälpa dem. Nu fick de ved och vedspis. Vi har hjälpt med att tätta in. Det var helt öppet därför. Det blåste rätt in och det regnade rätt in. Så vi förstår ju väldigt gott varför myndigheterna ville ta ifrån de barna, stackars dessa barna, att de kunde bo i något sånt. Så vi var med och tättet taket där med en omedelbar material, och så brukte vi en del plank och fick hjälp från någon snäckare som hjälpte oss att tätta i vart fall helt.
Men inn der bor han, det jo selvfølgelig veldig kaldt. Ja. Og derfor så vi veldig glad for at vi kunne komme med en vedspis til han og familien og kona. Og vi håper at etter hvert når myndighetene ser at de har fått det litt bedre, at de kan også selvfølgelig kanskje gi dem muligheten til å få barna tilbake. For mora i huset, hun ble jo syk på grunn av dette. Mm. Men dette jo selvfølgelig en midlertidig løsning for dem. Det beste for dem hadde jo vært om han kunne ha fått bygd da et hus i den eiendommen som han har der. Og det klart, det koster mye penger. Men vi skal fortsette i hvert fall å hjelpe dem regelmessig med mat, klær og hva vi kan gjøre, i hvert fall i første omgang. Så får vi se hva Herren gjør videre. Mm. Ibland så talar Herren till människor som har lite mer pengar. De kanske har fått ett arv eller de kanske driver ett, eller så kanske de driver ett företag. Och så känner de att nej, men vänta, den där grep tag i mitt hjärta. Där talade Herren till mig att jag ska göra någonting. Jag vet att det finns människor som förvaltar pengar åt Gud. Mm. De känner verkligen att de har det uppdraget. Och de är ganska noga med sina pengar. De ger dem inte hit och dit. Men när Gud talar, ja, då kan de göra. Och det är kanske sånt som händer också här ikväll. Att man känner, och vi vill verkligen uppmuntra det. Att är du en företagare eller någon som har tillgång till en större summa pengar och känner att Herren talar, så ring till Gaudat på Vision Sverige. Du kommer få se numren här, swisha förbi flera gånger. Så här såg det ut där. Vi fick ju lämna den här spisen där. Och jag vet att ni kommer ha kontakt med honom och se att den kommer på plats och allt sånt där. Ja, då. Nu var det lite vanskelig dag å gå og vente på han, for dere måtte dele ut også flere. Ja. Men jeg vet at det i orden, så det ingen problem sånn sett. Nei. Men vi håper i hvert fall at denne familien vil få det bedre etter hvert. Ja. For det virkelig elendige forhold de lever i. Jeg sitter ändå og tenker veldig mye på at hur når man ett folk med evangeliet. Och när man bygger i Sverige så kan man ibland behöva spränga. Man spränger, man tar lite ordentligt med dynamit och så spränger man. Men om du vill göra det så behöver du söka vissa tillstånd och du måste ha en försäkring så om du förstör grannarnas hus och sånt där. Så det är mycket jobb med det. Och ibland tycker jag att Herren gör så att han kommer med en sprängning. Det bara bryter ut någonting helt övernaturligt. Och vi har sett det hända i Sverige i våg efter våg. Men många gånger så tycker jag han använder något som i Sverige kallas för snigeldynamit. Det är en långsammare form. Du borrar många små hål och så fyller du dem med något speciellt ämne som expanderar. Ja. Och det går inte att stoppa det här ämnet. Nej. Det ser inte så mycket ut. Det kommer ingen stor smäll. Nej. Men till slut spricker berget. Mm. Jag vet vad jag har haft personlig erfaring okay. I Norge. Ja, ja. Så och jag upplever att det här som er församling gör, den här metoden är snigeldynamit. Det är liksom lite här, lite där och till slut så spricker det upp. Och jag vet ju också att det är inte bara så att ni besöker, utan ni får ju också en inströmning av folk till församlingen. Ja, ja. De flesta som vi hjälper, de flesta kommer och besöker församlingen. Och många av dem också blir frälst och tar emot Jesus. Mm. Det är det vi har upplevt genom 30 år nu. Og mange av de som i dag, en del av forsamlingen mennesker som kommer fra et sånt bakgrunn. Så klart, noen av de som bor langt unna, de har vanskeligere for å komme. Mm. Og det forstår vi veldig godt. Mm. Men vi i hvert fall alltid veldig bevisst på at vi skal dele Guds ord, på at vi skal be for dem, for at vi skal fortelle dem hvor mye Gud elsker dem. Mm.
hvor mye han bryr seg om dem. Vi gir dem, om de er åpne for å ta imot Guds ord, Bibelen eller andre bøker de kan lese. Vi inviterer dem ofte, og det finnes jo også av dem som bor langt unna, som ikke kommer regelmessig, men de kommer i ny og ned og besøker menigheten og forsamlingen. Underbart. Så absolutt for oss så er det, dette er et, selvfølgelig et pionert arbeid, men det er en misjonsfelt. Vi må aldri glemme på at Albania er et muslimsk land. Mm. Det er 70% muslimsk nærværende. Og det er veldig stort at vi kan få lov å være med og gjøre et sånt arbeid som vi gjør her nede. Mm. Det gjør en skillnad. Det gjør uten tvil en skillnad. Mm. Ja. Så hva oppmuntrer du som har kopplet ihop med Vision Sverige og de misjonsarbeider som sker her? Vi skal låta Gaudat berätta vad som pågår just inför julen. För det är alltid något på gång på Vision Sverige. Yes, jag vill bara säkra att jag ser mig gott. Ja, det är väldigt bra. Det jag akkurat fick också en rapport. Det är där vi bara går med en gång med rapport i Jesu navn. Det är väldigt bra att du är med ikväll. Och det är kämpefint. Vi ser att vi vill gärna ha 50 matpaket før klokka 8. Oj, det blir 47, så vi trenger bare 48. Når vi har 48, så trenger vi bare 2 til å nå 50. Så vær med, så vi kunne nå din 50. Se på din fantastiske bilde med bilen her og alle de matpaket som de står der og pakker dem, så de går til jul med de familiene. Vi er så takksom at dere står med oss, så vi kan gjøre dette. Og som du ser på bildet nå, det er mange er involvert. Det er mange de pakkede ris du ser nå. Og han som er ivrig og setter de tingene på plass og lager de paket. Og det går til mange mennesker. Men det trenger et apparat med mange gode medarbeidere. Med Pastor Kåli som passer på å kjøpe de tingene. Og ha de på plass og pakke den og kjøre på bil som du ser nå. Og gå ut og velsigne mennesker. Så vi er så takksom at du er med, at du gjør en stor skillnad, at du er med og sørger for en familie, eller to, eller ti, som de kunne gjøre, som de kunne få din matpakke med ris og sukker og olje, og de tingene som de trenger for en måned. Jeg skal bare, mens du ser på bildene, då bara läsa, det är Lars 500, Veine 500, Henrik 500, Joel 500, Else Birgitte 500, Rune 500, Inga 500, Gunn som du ringte callcenter, Gunn, ja, den var bara säkra att det pengar kom, yes, 1000 kronor, 2 matpaket från Gunn, 1000 hjärtligt tack. Och Rode med 4 matpaket, det har jag inte skrivit albaniskt, så jag måste sända melding. Rude, er de pengene til Vision Sverige eller til Albania? Og de skriver at nei, vi vil ikke sende til Albania. Og så jeg skriver, Gud vil synge er, Gud vil synge dere. Og de sender tilbake, og dere også. Så det er fantastisk at vi står sammen og gjør skillnad. Nå vi er 48, hvem skal bare tippe første mål i hele kampanjen? Og kom til å tippe over 50, vi trenger 2 paket til, og da vi tipper de første 50 matpaket. 50 familiene skal være velsignet. Vi er så takksom at Gud gir oss dette plattformen. Så, det kom. Jeg har ikke snakket, jeg er ferdig med den. Tusen hjertelig takk med Paolo. 1000 kroner med 2 matpaket. Og da vi har 50 matpaket, og vi nådde første halvmålet i kveld. Vi vil gjerne ha 100, og det er vi allerede før klokka. Kvart over 8, vi nådde 50 matpaket. 50, jeg må bare skrive til han det, så han vet at vi nådde det. 50 matpaket. Jeg blir så giret, fordi hver matpaket, det betyr at det er en familie som skal være velsignet, og det er en familie som skal få nok mat til å velsigne familien hele måned. Far, mor og barn. Tusen takk at dere står med oss. Og nå vi nådd 50 matpaket, og det vi håper at vi før klokka 10 i kveld, vi har 100, første 100 matpaket som er på plass. Så du kan gi 500 kroner og matpaket, eller kan gi ut 1000 kroner, 2
med to familier, eller noen kan ha kanskje mulighet til å ha 3000 kroner som skjedde i kveld, og velsigne seks familier, eller kanskje 250 og halv matpakket. Vi samler de lille, og vi lager en pakke sammen. Men det som er viktig er at hele Visjon Sverige-familien står sammen, velsigne, og i noen uker vi går ned til sammen der Zoran skal være med, og Lasse, han lover, skal være med, og kanskje også meg skal være med, og vi går og deler de 1000 matpakket til folket ute. Så vær med i kveld. Vi behøver, kom til, det er 51 matpakket nå, 51, tusen hjertelig takk med Kristen, 51 matpakket, vi behøver bare 49, og da vi hadde første målet for første kveld. Så under sangen, du kan bare tenke, kan jeg være en av de velsignede? Det vil synge, albansk familie, eller også de roma folk, kan jeg være med og gi en juleglede gave fra Sverige eller Norge til de folket der nede. Tusen hjertelig takk med Gunnil. Gunnil også med to matpakket. Så vi er 53 til nå. Så under sangen, vær med og kan være med de 47 mennesker til, eller 47 matpakketter til, så vi kunne måle i kveld. Tusen takk. Visjon Sverige er en fantastisk familie. Sørger for at vi vil synge tusenvis av mennesker fra den lille TV-kanalen. Det betyr veldig mye. Og du er velsignet, fordi når du vil synge, du også høster velsignelse inni hjertet ditt. Og Gud er glad når vi gir meg glede. Og de som passer på mine lille barn, jeg også passer på dem. Vi hører på en sang, og da har vi fortsatt programmet videre. Tenk deg at Herren lyfts opp og lovsjungs over hele verden på alle språk som du kan tenke deg. Det er mektig. Det er også så fantastisk at det er en del sånger sprids og översätts över hela världen. Så det är som att det är ett folk som lovprisar Herren. Det står i Bibeln om att man kan låta Guds kärlek förbli igen. Tecknet på det, nu pratar vi inte om hur du blir frälst eller inte, men hur Guds kärlek förblir. Det blir den genom att den får verka. Guds kärlek är sån att den är inte passiv, utan den verkar fram saker. Den är aktiv, den är uppsökande. Den älskar på ett sätt där det inte går att bara inte bry sig om. Utan det står så här: kära barn, låt oss inte älska med ord eller fraser, utan i handling och sanning. Så Guds kärlek kanske inte alltid är så spektakulär. Ibland är den det, men ibland är den att du och jag faktiskt orkar bry oss om en annan människa. Och det är inte självklart, för att det kostar. Det kostar tid, det kostar energi, det kostar engagemang, det kostar att man väljer bort andra saker. Men jag tror att det ligger så på Guds hjärta. Och jag tycker med åren att jag märker att man tänker ofta väckelse som någonting väldigt stort och spektakulärt. Och det kan ju vara det ibland. Vi läser ju om det och vi längtar efter att det ska vara så. Men jag tror att oftast så är evangeliet det här som bara tränger sig fram, som bryr sig om en människa. Och det är ju lustigt. När vi kan ju se, när vi ser en folkmassa, då ser vi bara en folkmassa. Det berör oss inte särskilt mycket. Men när man kommer med lite närmare och kliver ända in i en familjs vardag, där börjar Gud beröra ens hjärta. Amen. Då kommer man inte undan lika lätt längre, efter man har träffat de här familjerna i de här hemmen och träffat de här fina barnen som kan vara helt fantastiska mitt i det som de lever i. Amen. Ja, og det er veldig viktig at vi ikke overser dette. For ofte så har man den utmaningen når du er framfor store behov, så kan man ha tendensen av om å overse
de enkelte og de som har spesifikke behov. Og man har da den tendensen om å glemme at vi er alle verdifulle, vi er alle viktige for Gud, og vi har alle våre kjensler, våre følelser. Og Herren, han bryr seg om den enkelte. Og det er veldig viktig for oss som forsamling å ha fokus på. Det er bra å kunne gjøre store ting i store mengder, men samtidig så er det veldig viktig at man er veldig konkret og spesifikk. Og det er vi veldig opptatt av. Det har vi alltid vært veldig opptatt av. Ja, det är lätt att ha teorier och modeller och planera fina program. Men sen ska det någon gång, och jag tycker att hela evangeliet är att Jesus, han blev kött och blod. Han kom till den här världen. Han träffade människor på riktigt. Han mötte en blinde som kom och, och frågade, vad kan jag göra för dig? Och jag upplever att ni är ett väldigt fint exempel på just den typen av evangeliet som är inte fraser och ord utan handling. Tack för det. Så att jag känns väldigt privilegierad att få arbeta tillsammans med er, och jag vill sända det till er också som tittar på oss att det är inte självklart att man hittar en partner som är har sånt hjärta. Och så man kan verkligen känna sig så trygg med att en krona känns som 1000 kronor när det kommer i händerna på Hope for Skåder. Så tack att vi får jobba tillsammans med er här. Tack till dig så mycket. Det är goda ord, flotta ord som kanske vi inte helt förtjänar. Vi prøver i hvert fall å gjøre så godt vi kan ved å ære Herren først og fremst gjennom vår tjeneste. Det er det viktigste, at vi alle har dette for øye, at vi skal ære Gud, og det er han som skal bli opphøyet gjennom det vi gjør. Det er det vi er opptatt av, og det er klart, det er kanskje ikke alltid vi klarer å fremstille på den beste måten, men vi gjør i hvert fall vårt beste. Og Gud er med dere. Jeg tykker at vi skal, om våre teknikere er med oss her, produsenten i kveld, Ilir, en grym kille som faktiskt kommer från Albanien. Han är extra glad att kunna åka hit och göra reportagen här tillsammans med oss. Vi besökte ju som sagt 3 familjer den här eftermiddagen, och om vi är redo så ska ni få följa med och träffa familj nummer 2. Okej, nu är vi på dagens andra familj, och det här är en riktigt härlig plats att vara på. Det här är en familj som församlingen i Skåder har haft kontakt med över en längre tid och hjälpt på olika sätt. Till exempel så har det här huset fått ett tak som inte läcker. Nu är vi här och levererar dagens andra spis. Och det är också en av många saker som den här familjen blir välsignad med. Mannen som sitter här i sängen bredvid mig har varit sjuk, och de har församlingen klivit in och sagt att du måste till sjukhus, vi betalar sjukhusräkningen. Så att det är på det här sättet som församlingen i Skåder kliver in i verkliga situationer, i verkliga människors liv. Och det ser kanske inte så storslaget ut, men det är fullständigt livsförvandlande och en riktig hjälp för människor. De är så glada, och de sänder sina, jag pratade just med frun här i huset, och hon sänder sin tacksamhet tillbaks till oss i Sverige, också i Norge. De har haft besök av norska bibelskoleelever här. Så det här är mer än en bara en blixthjälp, utan det här är en pågående relation
där jag tror att Gud får visa att han är god. Han bryr sig om varje människas situation. Och nu har vi bett för den här mannen att hans njurar ska bli helade. Så jag förväntar mig verkligen goda rapporter sen. När han åker tillbaka till sjukhuset kommer läkaren säga att vänta, det här, de planerar att lägga in honom i 10 dagar. Jag tror att de får skicka hem honom igen istället. Vi ska ta en liten rundtur kanske här och se hur de har i det här hemmet. En del av barnen bor inte kvar, de försöker sig till andra platser som så många andra i Albanien och har flyttat till Grekland. Och kvar är den här familjen som kämpar på. Det är en härlig stämning här, en jättefin familj. Så det är dagens andra stopp och vi får se om vi kan se lite mer hur det är här i huset. So, Father, Pat, we come to you in the name of Jesus. Vi namn av Kristus på omvända. And it says in the Bible, thought in the Bible, that we are healed, Janena Cheru, through your stripes, pray for your Jesus wounds, in Jesus' name. Amen. Jesus. Amen. Jag fick med mig hela den här, det är det de själva som har producerat eller plockat oliverna. De har olivträd här på sin gård och då tar de, när de plockar ner dem så tar de den till en fabrik som pressar och så får de tillbaks olja. Och den här dunken får vi med oss hem nu då. Ja, det är lätt att dra bibliska paralleller när man är i det här, involverad i det här arbetet. Jag tänker på att Gud uppsökte oss. Och när man kliver in hos en del av de här familjerna så tänker jag att det är så fantastiskt att vi får kliva in, uppsöka de här människorna som inte har något hopp, inte förväntar sig någon hjälp eller att någon skulle bry sig om dem. Och kliva in och aktivt hjälpa de här människorna. Nu såg vi den här mannen som satt på sängen där som Julio, en av medarbetarna här i församlingen, han berättade att det var de som faktiskt i kontakt med den här familjen som sa du måste till sjukhus. Du måste liksom ta reda på varför du mår så här dåligt. Och det visade sig att han var väldigt illa där. Hans njurar fungerade dåligt och nu skulle han skrivas in ytterligare 10 dagar och ni såg kanske några kvitton swisha förbi och det var pengar som den här familjen inte hade men som församlingen här klev in och tog ansvar för att betala den kostnaden för de här sjukhusen. Nu hoppas vi att Guds kraft, och jag tror att Guds kraft verkar i den här mannen, kändes väldigt enkelt att be för den här mannen där. Vi smorde honom med olja och ni såg att jag fick med mig hela dunken med olivolja. Så vi kan be för hela Albanien här nu. Så det här var olivolja som den här familjen faktiskt hade plockat. De hade lite olivträd på sin tomt där och de plockade oliverna, gick till en olivpressare och fick tillbaks olja. Så något som jag undrar över när jag är här, nu kommer jag just på, vänta, Gaudat, du vill ge oss en uppdatering innan jag fortsätter den här. Jag blir lite indragen i de här berättelserna själv här. Men jag vet att Gaudat i Norge vill ge oss en uppdatering om hur det går med insamlingen för julpaketen. Varsågod, Gaudat. Yes, väldigt bra. Det går hela tiden så därför jag ville bara tacka alla dere som ger mig glädje. Fantastiskt. Nu vi har också, jag ska bara läsa, Lisbeth, 3 matpaket. Tusen hjärtligt tack. Hon skriver Albania, romer. Hon skriver bara för romer och vi ska pröva att sörja för det. Anna-Marie, en matpaket Albania. Och så Maria, 4 matpaket, 2000 kronor. Tusen hjärtligt tack, Anna-Maria. Och så Gunnel, 1000 kronor. Och så vi har fått från Callcenter, någon ringte.
Och det är Sonja som gav oss 1000 kronor med två matpaket. Och då vi kom till 63 med de matpaket som kom. Vi är så tacksamma för det. Vi mål är 100, så vi trenger bare 37 matpaket. Så kan det være 3 stykker, 4 stykker gir bare 10 hver, eller 37 mennesker som gir 500 kroner hver, det vet jeg ikke. Men det som er veldig bra, at du er med, at du gir, at du engasjerer deg med en matpaket, eller to, eller 10, eller det vet jeg ikke. Men det er så takksom at nå, akkurat i dag, allerede 63 familiene har fått velsignelse, og da vi kan bare forberede for at de får de matpaket. Vann, sukker, ris, med en måned med mel, med en måned med mat. Det er noen av de foreldre inne i Albania, de vet ikke hva skal de spise neste uke. De kan ikke gå til NAV som er i Norge, eller et annet sted, myndigheten i Sverige, som de gir dem penger så de kan leve. De har ikke penger, de spiser ikke. Men da er mulighet til forsamling, vise praktisk kjærlighet. Og vi har gjort dette i 4 år. Gå hver eneste jul og kom med en eske og håp for skåde, så folk ser at de kristne hjelper oss, de albanske kristne hjelper oss. De bryr seg om oss, selv om vi er ikke fra samme religion, men de bryr seg også om oss. Og vi tror at dette kan være en stor velsignelse til mange. Så jeg vil bare oppmuntre deg i kveld. Du kan være med og gi en 500 kroner til en familie med far og mor og 3 eller 4 barn som kan få mat for en måned. Og Gud lagt på vårt hjerte å gjøre en dobbel satsing i år enn noensinne. Vi skal satse ikke for 500 som hvert år, men vi skal satse for 1000 matpaket. Det er største antall, men det er også største glede, fordi vi kan hjelpe 1000 mennesker, og hvis det er en familie, det er 1000 mennesker, det er nesten 5000 mennesker skal være velsignet. Så vi vil bare oppmuntre deg til å være med og gi en gave. 500 kroner, skriv Albania, så vi vet at du skal sende de penger til Albania. Eller 2000 kroner for 4 familien, eller kanskje, det er hva Gud legger på ditt hjerte. 63 matpaket. Og la oss bare prøve å nå det til å ha 80 før klokken 9, så vi kan nå til målet til slutt til 100. Så jeg er så takksom at dere står med oss. Jeg vet at når vi gir penger, vi vet at dette er en god mål og god jord, og vi investerer i Guds rike, og folk blir frelst og oppmuntret, og vi viser kjærlighet til folk, våre brødre og søstre. Tenk også en av de folka kanskje, träffa dig i himlen om någon år från om 100 år från eller när du går till himlen och träffa dig. Så du investerade pengar i Albania, och genom de pengarna jag skulle aldrig tänka att gå till kyrka, men genom den kärlek som du visste oss år efter år, jag havnade in i ungdomsarbete och jag havnade och hörte evangeliet och blev frälst. Tänk på det. Med en matpakke vi kunde också nå folk med till frälse, och samtidigt också visa dem att Jesus bryr sig. Vær med. Gi en matpakke med 500 kroner, eller 2, eller 10, hva Gud legger på ditt hjerte. Under sangen, du kan gi meg glede og skrive til Albania. Hvem skal hjelpe oss til å nå 70 under sangen? Det kan være du kan gjøre det, i Jesu navn. Amen. Ja, det er jo fantastisk. Hvilke fantastiske partners og givare vi har i det som vi kaller Vision Sverige-familien. Och det är en familj dit du också är välkommen och hoppa in. Det är familjen där man har hjärta för lite mer än sig själv. Man låter sig beröras av det Gud har på sitt hjärta. Och när Guds kärlek rör vid oss, då lossnar liksom delar av vårt liv. Vi klarar inte av att behålla hela vårt liv för oss själva. När vi blir fyllda med Guds kärlek så lossnar livet ur oss. Och det är fantastiskt att bli upptagen med annat än sig själv. Det är också väldigt härligt att slippa oroa sig. När vi väljer att nu jag ska tjäna Gud med mitt liv. Då har vi ett löfte i Bibeln står att vi kan söka hans rike och hans rättfärdighet. Och han ska ta hand om allt det andra. Det kommer en välsignelse över våra liv när vi gör det som är på hans hjärta.
Det är väl ett härligt uppdrag. Slippa oroa dig, slippa tänka bara på dig själv och bli upptagen av det som ligger på Guds hjärta. Jag träffar ständigt människor här i Albanien som lever precis på det sättet. Och en av dem som jag har fått privilegiet att lära känna, det är Julio som är med i den här församlingen här i Hope for Skåder. Eller Skåders hopp är väl bättre att säga på svenska. Albanska så kan jag fortfarande inte säga det. Men jag har varit med honom nu förra gången jag var i Albanien och även nu. Och jag har lagt märke till hur Julio, han är en sån här som har fantastiskt bra... Han har en gåva att möta människor. Först tänkte jag att han är väldigt liksom så här lugn och så här, men jag tänkte det är just det som gör att människor slappnar av i hans närhet. Har du märkt det också att han har den här liksom speciella gåvan att möta människor? Ja. Det har han och han har ju såklart vuxit in i det mer och mer. Och lärt att känna både den här tjänsten, det är så. Det är en uppgave som vi kallar för omsorgstjänsten. Och Julio är väldigt aktiv i det, bland annat är ute och besöker nya familjer, gamla familjer, familjer som har på gång. Och ofta så är det en komplicerad sak, det är inte bara att vara i kontakt med människor. Men han är ofta ute som en lugn, han har varit ute som en med mig genom många år och andra i församlingen, ledare. Så han har verkligen vuxit in i den uppgaven och förstår dynamiken som trängs för att vi ska vara försiktig, självklart, men samtidigt också bringa de goda nyheterna, bringa glädje, bringa fred, bringa hopp till människor, och det är väldigt viktigt. Nej, det går ju inte bara att dundra in i ett hem. Nej, det gör ju inte det, och man må vara självklart uppmärksam, försiktig och respektera deras situationer, deras behov. Ofta så finns det många människor som följer sig helt förtvivlade på grund av den situation som de bor i, och många av dem är beskedna, många av dem följer sig inte bra nog. Så det är många ting som en må vara uppmärksam på. Min första fråga till dig, Julio, nu blir, vad upplever du, vad behöver du göra för att möta människor i de här behoven, för att de överhuvudtaget ska kunna ta emot hjälp? Vad har du lärt dig genom åren? Hur behöver du agera? Shërbesen ku vizitoni njërës, takoni njërës të ri. Si më thonë, që është një nërgjonat që du dhe pas parësysh, kur shkon, kur i takon, si du dhe mu sjell, pra, si du dhe me reagu për balë, nervojës që kanë? Atëherë, gjoja parë që unë duhet me ba është mu lutë, që... me pas një libertim fërmënor më shumë. Në feshtë som ja gjør alltid det er at jeg ber om at Gud skal åpne deres hjertes dør. Kjo ka kenë noshta në nërgjonat që unë e kam vujt në fillim se së di isha fort në atë pjesë. Ja, kanë që ena di tingene som të bynë me ikke var veldig klar over hvor viktig det var. Deri sa yni më tha që duhet që mu lutë, në fakt për para se me shku me... Ja. Që me ka një fort në frym edhe me dalu... Shë që mësë nëjë gjënë atjera normal... Për mu ka kënë shumë e vështirë në fillime, sepse kam pa shumë varfëri. Maj, sorry, var veldig vanskelig të begynne me, når jeg begynte med dette,
edhe edhe nuk e disha në fakt pse është kjo gjë, pse domethënë si ka mundësi që në Shkodër është ndryshe edhe pak më anëj se Shkodra është një realitet tjetër. Kanskje for mennesker som bor i byen var litt bedre, men andre mennesker som bor litt lenger unna, så levde du i forferdelig og elendig forhold. Ne mund t'i qojmë ushqim, shpeshherë. Det er klart, vi kan komme med mat til disse menneskene. Por normal që ka nevojë edhe për gjana. Nu. Stik, det er bra å høre, en... sterk musikk fra Israel, og så vi bare proklamerer over Albania at det skal være håp for Albania, skal være glede for Albania, og til den jul folk skal være velsignet. Tusen hjertelig takk for de gaver som allerede kan berge 500 kroner med en matpaket, berite 2500, det er fem matpaket, hun skriver Albania, fem matpaket, tusen hjertelig takk, og Anita med tre matpaket, og Lisbeth med tre matpaket, Anne-Marie med en matpaket. Og det har kommet til 72 matpaket, så vi er allerede en tredjedel av den målet i kveld, at vi kan nå 100 matpaket, det vi nærmer oss. Og vi har bare en time med oss, og 10 minutter. Og tenk, vi bare trenger 28 mennesker som gir 500 kroner, eller kanskje 14 som gir bare 1-2 matpaketer hver, eller 7 som kan gi 4 matpaket. Men det spiller ingen rolle, sånn at du er med og gi meg glede. Noen ga 2500 kroner, det er masse penger, og noen ga 250 kroner, det spiller ingen rolle. Det er hva Gud legger i ditt hjerte, det Gud vil synge deg og gi deg glede med hva du gir. Men tilsammen, vi gjør en forskjell. Tenk at nå allerede vi samlet 72 familiene som sikret i første kveld, i 29. november, at vi sikrer det første, og vi sikrer Jesu navn, det første 100 familie som er i plass første kveld. Jeg er så takksom at vi er i Albania, og vi er med Lasse, og Pastor Koli, og Iler, og de bare der nede, gi den kamin som du har kjøpt, som du har vært med, så vi kunne velsigne familiene, og det er ikke bare en prosjekt, men vi jobber og jobber og jobber til å bare velsigne de folket og la dem oppleve Jesu kjærlighet. Plassa sa til meg i dag før Gobi Live-sending, dette er en langsiktig prosjekt. Vi jobber og jobber, og når vi er ikke i Albania, de jobber i skjule flere måneder når vi kom tilbake. Så dette er ikke bare en eksotisk reise, eller det er bare en gang i livet, og vi bare skal vi eller skal vi ikke, men vi er der til å velsigne Albania 3-4 ganger i året, og vi ser at Gud gjør en stor forandring i Albania. Her vi ser Plasse og Ketty, jeg har vært der og med Pastor Kori når vi ga disse sko og ryggsekk, og mange unge barn, ungdom som har vært veldig velsignet og opplevde kjærlighet fra Sverige til Albania. Og vi gleder oss at vi ser også det matpaket gå til mange familien, og gå til hjem, en hjem som er mørk, som er full av depresjon, full av angst, full av frykt, full av ensomhet. Men vi kommer med håp for Skodepakke, og gi dem glede, og gi dem kjærlighet, og gi dem at vi bryr oss, fordi vi er glad i dere, i Jesu Kristi navn. Så vær med i kveld, du kan sørge for en matpaket, eller 2, eller 10. Noen fikk 5 matpaket, noen fikk 2. Og vi er så glad at Vision Sverige-familie sørger for at vi vil synge. Tenk, 72 i 5, det er nesten 350 mennesker skal oppleve en varm jul i kveld. Fantastisk. Tusen, tusen takk for alle som ber for Vision Sverige, som står med oss i dette arbeidet. Så vi ville bare gå tilbake til Lasse og Pastor Koli. Beklager, det var litt problem, så vi måtte bare fikse det. Men nå vi har en time, og hvis vi var 30 matpaket, da vi kom til 100-102. Så vær med oss, og sørge for at de familie får det de trenger i Jesu Kristi navn. Ja, då är vi tillbaka här i Albanien och du följer med oss live. Vi är här för att slutföra. Som Gaudet berättar så har vi 3-4 projekt med där Vision Sverige kopplar med Albanien.
Ja, jag tror ni hör mig. Ja, okej. Det är lite hit och dit med mikrofoner och annat, men jag tror att du har tålamod där hemma. Du får ju få med om en live uppdatering här hela tiden. Och det har börjat bra det här. Ett av de tre projekten som vi håller på med är ju att samla in vedspisar. Det är det vi håller på att slutföra just nu. Och då påbörjar vi också det som är julinsamlingen. Och det går ju fantastiskt bra. Det är ju, då som Gaudat berättar, redan 72 insamlade paket. Bra start. Väldigt bra. Har vi fungerar alla mikrofoner nu, tror ni? Ja, jag hoppar det. det var ju lite tråkigt, för du gav ju din kära medarbetare så mycket beröm här. Så att jag hoppas att ni fick höra det. Men vi pratar ju om att det finns en tjänst som har med omsorg att göra. Stämmer det? Och den går att utveckla, och jag tycker det är så spännande. Jag skulle vilja fortsätta det här samtalet med Julio. Han berättar att han fick först och främst förstå att det är ett andligt uppdrag. Han behövde be innan. Ja. Vad mer har han lagt märke till öppnar upp relationerna till människor som ni möter? Vajden är så att jag sa med bara lutja är snitt och chatt jeter med någon som sägs det ska att hopp där en hopp zemrat på att njärs me ndërtu një marrëdhënie me ta, me pas një kontakt me ta, me fitu besueshmërinë e tyre. Patjetër që është edhe sa herë shkojmë ne me i bë vizitë aty ne. Kjo është një derë që është më dhan shumë më malle kur shohin që ne vazhdojmë edhe i ndjekim vazhdimisht. Det är att de ser att vi är fortsätter att vara trofast och besöker dem hela tiden, att detta inte är bara något som vi gör en gång och så är vi färdiga med det, men att det är en långsiktig investering för oss. Det också skapar stor tillit och trovärdighet. Att det är idéer att när vi skojar med taku, ne kena mundsi me bizetu me ta, me fol me ta, me inkuraju, me fol për që Zoti mundet me ban për jetën e tyne. Og hver gang når vi kommer dit, så prøver vi å be for dem, oppmuntre dem, deler med dem. Vi snakker om deres utmaninger og vanskeligheter. Og det skaper selvfølgelig en relasjon. Spesielt kan jeg på mrekulit og noll. Og ofte har vi sett mirakler skje mens vi er der. Fysiske, fysiske mirakler, åndelige mirakler. Og vi har sett hvordan Herren har velsignet disse menneskene. Og jeg tror at ingen bønn har gått fortapt eller forgjeves. Jag märker när jag är ute med dig, Julio, att människor kan slappna av. Jag kan vore ett och att kur i takon njerëzit janë të qetë, pra janë të, si me thënë, nuk janë të stresum apo të agjitum, njëhen pra rahat kur janë me ty. Jag tror att du har vunnit deras förtroende. Pra, besoj duket të kjo arë që ke fitu një farë mënyre të besueshmërinë tyne, ke fitu atë zemrën e tyne. Och när jag tänker på de människor som vi besöker, så är de i en väldigt utsatt situation och kanske skambelagda också. Edhe shpesh herë besoj që njerëzit që ju i vizitoni nihen në një situatë pak sikletshme, ku disa për tyne mund të kenë edhe turp, mund të nihen edhe në zorë për jetën që bajnë apo për gjendjen që kanë. Har du fått uppleva hur Guds, när vi bekänner de här människorna, att det inte bara är en fysisk upprättelse, utan det är inte bara en fysisk hjälp, utan det är också en hjälp till hjärtat för de här människorna? Kje vore që nga një herë pra kur je me këta njerëz, jo vetëm që ti vjen me një ndihmë fizike, por një formënohet prania jote, prezenca jote, dashamirësia, ajo
interesi proper mu kujdes për ta një farë mënyrë të ka ndryshu edhe gjendjen e ty në shpirtnore, ka sjell edhe inkurajim, ka sjell frymëzim apo edhe shërim. Pa tjetër, një pyetje gjithmonë që i bashkë vetit ishte... Et spørsmål som jeg har alltid stilt meg selv har vært... Si ka mundësi që unë për shembull flas shumë gjana... Hvordan kan det være mulig at jeg kan si mange ting? Kurse unë thjesht me një za shumë të qetë, qetësën, si më thanë... Mens unë, for eksempel, når hun snakker med disse menneskene, så kanskje hun kan si bare et par ord, men helt annen stemme, og disse menneskene kan roe seg ned og føle seg mye bedre. Edhe, në fakt, aja që unë kam kuptu është, kur ne jena, dhe më thanë, të shku me Zotin, me frymën e ti. Og det jeg har forstått, det at når vi vandrer med Gud og hans ånd, edhe të lutë vazhdimisht për ato familje, og når vi ber for disse familjene, është fryma shetë i cila i thënë zemrët e tyne, mentalitetin e tyne. Da er det en helion som går foran oss, og som virker i deres hjerter, og ofte er med og motarbeider da de forskjellige mentalitet eller forstand som de kan ha. Unë kam kanë shumë i turë për shumë, unë s'kam folë shumë. Jeg personlig har vært en veldig beskjeden person, jeg snakket ikke mye. Tesh nga dal goja shumë, si më thanë. Nå snakker jeg mye mer. Edhe unë besoj që është fryma ti, është Zoti i cilin ka vësu. Jeg tror at det er Herrens ånd som har selvfølgelig hjulpet meg og utviklet også min tale. Edhe shpesher njerëzit më thojnë, og ofte sier mennesker til meg, që nuk ke nevojë me prua si gja, edhe pse janë dvarfën shumë. Du behøver ikke å komme med noe, selv om de har hajde në tako. Bare kom og vær med oss, eller møt oss. Ja, wow, fantastisk. Jeg tror at det er det som hender her, at man merker av at Guds business är people business. Det är han bryr sig om människor. Det praktiska är jätteviktigt, det läser vi i Guds ord. Men det är hjärtan som möter hjärtan. Och det når ända från Sverige till Albanien, vidare ut i de mest platser som du och jag inte kunde ha tänkt på innan. Och människor vi aldrig skulle ha fått kontakt med annars. Och jag tänker speciellt på de människor som bor långt uppe i bergen. Berätta någonting om det här folket som inte vi är här nere i staden och utan är uppe i bergen. Vad möter du för människor där? I ditt ska tjeder që menoj thot kod bojnë me njerëzi që jetojnë për shemën zona thella dhe në për male. Na trego pak që menon për këto njerëz dhe gjenjen e tyne. Atëherë, shumë të njerëz janë të parë si mua. Mange av disse menneskene mangler utdanning, de har ingen skolering. Ideja që të kenë pa shkollum, pa ni, sidomos nuk ni nësë fjallin e Zotit, thjesht është ba një tradit në mendin e tyne. Det er mennesker som tror på Gud gjennom en tradisjon, men de har ingen kjennskap til Guds ord eller... hvordan virkeligheten er. Du kan që janë, dhe më thanë, në këtë stad, ata janë mate e gjerë, nuk kanë fort njënja. De er ofte mer aggressive, de er, deres kjensler og følelser er innestengt. Mendoj që shpesher fjalt nuk munden me, fjalt e tepër, nuk munden me qetsu ata. Jeg tror at det å komme med bare noen fine ord, det er ikke til stor hjelp. Por thjesht nima që ne i bajmë edhe i qëndrojmë pran. Derfor den konkrete hjelpen som vi kommer med, ata mundën me kuptu ma shumë. Viser dem at vi bryr oss om dem, det gjør at de mykner opp, og de åpner opp og aksepterer da, og hører og tar imot. Mm. Pa tjetër që është lutje që nërshën. Og selvfølgelig er bønn det viktigste og den som forandrer situasjoner.
In fact, un për çdo ditë kam ndoshta shumë njerëz që janë të tillë, pra. Jaj, dhe hver dag jaj ber for mange forskjellige av disse forskjellige mennesker. Se dhe man që janë pa dërushëm. Som jeg vet også utålmod. Diçka që kam suar që du të me pas shumë dërim. Og noe jeg har lært, det at man må ha tålmodighet. Edhe kjo më ka ndihmu shumë fakt. Og det har hjulpet meg veldig mye. Se shpesher do isha me lan, por... Fordi ofte ønsket jeg å bare gi opp, dette orker jeg ikke mer. Por Zoti bën punën e vet, avash. Men Herren han gjør sin gjerning litt etter litt. Ja, fantastisk. Det er som snigeldynamiten som vi pratet om her tidigere. Amen. Jag var... Ni ska snart få följa med oss på det sista platsen, sista huset som vi besökte, Julia och jag och Ilir idag. Jag bara kommer att tänka på att när jag var ung, när jag inte kände Herren, så var jag väldigt idealistisk. Och jag hade väldigt höga tankar om vad jag skulle åstadkomma i den här världen. Och jag tänkte jag var lite så här Robin Hood. Jag ville stjäla från de rika och ge till de fattiga. Men det blev mycket ord. Och som man säger på svenska finns en bra fras som är stora ord och liten verkstad. Det blev ingenting, det hände ingenting särskilt. Och jag hade bara de här höga idealen. Men jag upplevde att när jag blev frälst, när jag tog emot Jesus, då blev jag kopplad med självaste urkraften. Den helige ande satte in mig i en urkraft, en flod av kärlek som verkligen ville nå människor. Och där blev jag bara en liten del, men jag fick se att livet blev, det blev konkret tack vare Jesus. Ja. Jag tror inte att jag skulle ha åstadkommit mycket, ärligt talat, om inte jag fick kontakt med Gud och upptäckte att det är han som älskar människor. Ja. Amen, och det är ju som det är egentligen för de flesta, tror jag, Lasse, men vi har självfølgelig alla vår måte att förstå ting på. Men jag tror alla människor till syvende och sist önskar att ha en mening med livet. De önskar inte att det som de håller på med skal bare være en fiasko. Jeg tror ikke noen finner noe glede i det. Og derfor så er det så viktig når vi da prøver å gjøre noe med vårt liv, at vi tenker på hva er det virkelig det som betyr noe for evigheten, det som gjør en skillnad for evigheten. Og derfor så når man blir kjent med Gud, og når man ser meningen med livet, da forstår du at uansett hva du er med og bygger i dette livet, så vil alt en dag bare forsvinne. Og det er bare Herrens gjerning og hans ord som består til evighet. Og derfor så er det viktig for oss kristne at vi ikke bare elsker Gud med våre lepper, men at vi elsker han med hele sitt hjerte, og det vil si at vi følger hans ord, at vi gjør det han kalte oss til å gjøre. At vi gjør noe med livet vårt. For meg har dette vært veldig sterkt siden Herren kalte meg, for jeg var veldig ung. Og jeg ønsket å nyte min ungdomstid. Jeg tenkte sånn at Herre, når jeg blir pensjonist, da kan jeg bruke litt tid på deg. Men foreløpig så vil jeg gjerne nyte ungdommen og nyte livet. Og den kvelden, det Gud sa til meg, det sjokkerte meg. For Herren sa til meg, min sønn, jeg trenger ikke lenger din tid eller dine dager når du ikke selv trenger dem noe mer. Og når er det vi ikke trenger våre dager noe mer? Det er jo nemlig når de kommer mot slutten. Da spiller ingen rolle egentlig hvor mye tid du har igjen, for det er så lite at det nytter ikke til noe annet. Og der forsto jeg at den tiden jeg har fått, livet jeg har fått, det er en gave fra Herren.
som det gitt oss for at vi skal bruke det egentlig for å ha fellesskap med han først og fremst, for å følge han, for å være en redskap i hans hender, for å vitne om han, for å vitne om hans godhet, og for å være et sønn, en datter som bringer ære til Herren, til han som har skapt oss. Og vi er så egoistiske ofte. Vi tenker at dette er mitt, jeg eier det, jeg har, det er mine penger, det er mitt hus, det er min bil, det er mine sko, det er mine klær, det er, og vi tenker egentlig så feil, for alt egentlig tilhører han. Det er ingenting som er vårt. Og derfor så er det viktig at vi kan virkelig se sannheten i øynene og gjøre noe med våre liv som bringer ære til Gud og som bringer ære til hans navn og som gjør at hans rike går videre. For han ønsker at alle mennesker skal komme til kjennskap for han og bli frelst og unngå helvete. Så ja, det er et privilegium å få bli hopkopplet med det her. Det krävdes en riktig hjärteförändring hos mig personligen, och det tror jag är sanningen för alla människor. Vi ska få se det här tredje besöket, men innan vi gör det så vill jag gärna ha en uppdatering från dig, Gaudat. Hur går det med den insamling som vi har startat? Vi håller på att slutföra en insamling här nu som handlar om de här vedspisarna som ni kanske har varit med om där hemma och samlat in till. De håller på att nå fram till hus och till hem och till familjer här i Albanien. Så att ni får se mycket av det de här dagarna, de här kvällarna när vi sänder. Kommer få se mer av det imorgon. Men samtidigt har vi startat en ny insamling till julen, julgåvan, julpaketen, matpaketen. Ni ser ju lite bilder här i bakgrunden hela tiden. Det är ett stort maskineri som sätter igång där, för att vi har så generösa givare här som tittar på Vision Sverige. Gaudat, hur går det för oss? Yes, det går veldig bra. Vi er så takksom at vi klarte 75 matpaket til i dag, til i kveld. 75 matpaket, 75 familie, vi sikrer dem. Det er Lars Tommy som sendte 2 matpaket, skriver matpaket Albania med 1000 kroner. Det er Ulle med 500 matpaket til Albania. Børje med 500 matpaket til Albania. Og Berite. Så det vi kom til, 75. Vi behøver 25 matpaket, så vi kan nå til første målet. Men bare se hvor mange folk som ga i kveld. Det er nesten 48 givere som var aktive i kveld og sørger for de 75 matpaket som kom inn i dette. Og vi er så takksomme for det, at vi allerede, 75 allerede sikret, og jeg bare ville glede meg i neste halvtime, eller når du ser på skjermen nå, det er vår tekniker, han er veldig flink, han bare skrevet nå, det er countdown, hvor mange minutter vi har til å gå ut av lufta. Det er 43 minutter vi går ut av lufta. Og tenk, hvis vi bare var 2 minutter, vi får pling, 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 pling med alle de 25 matpakettene, så vi er ferdig før vi går på lufta. Det er 500 kroner. Du sørger for en familie som får sånn mat og får glede og kjærlighet av Jesus til den familien. En jente som er kanskje 9-åring. Tusen takk. Nå det er Sanne sendte en matpaket til, og da vi er 76. Vi er 76 her nå. 76, så vi trenger bare 4 og kom til 80. 4 og kom til 80, og det gleder oss. Så 24 matpaket og kom til målet i kveld. Og jeg vet at du sier, hvorfor er du så begeistret? Hvorfor er du så glad? Ja, jeg er glad fordi jeg vet at hver eneste matpaket som Pastor Kåli og gjengen pakker det og setter på en eske og sender det, det er en familie som får kjærlighetsbrev i deres hjem. Og de kom hjem og de får alle de gode tingene inn i matpaket, og de opplever varm kjærlighet fra. Kanskje de har aldri opplevd dette før, og dette er første gang. Og tenk at folk får skåde, får mulighet
til å påvirke kommune og påvirke rom, de gypsi og egyptisk gypsi inn i Albania, som er de 1000 paket, de gjør en stor skillnad og nå til mange mennesker, og de er ute og velsigne mange mennesker. Og jeg gleder meg til å se dette skjer også i denne gangen. Jeg gleder meg i første kveld, alle 76 matpaket er sikret. Kom igjen, 4 til, da vi kan komme til 80, og de 24 og kom til 100. Men du, en av de, skal komme til deg og si takk at du vær med og velsignet meg og gi meg en bilde av Jesus som hjelper. Som sagt, jeg sier det igjen, jeg er ikke vokst i Norge, jeg, som du kan se fra mitt utseende. Jeg har vokst opp i Kairo, Egypt, og vi hadde flere fattige situasjoner, og vi hadde ikke så mye, men jeg husker de misjonærer og pastorene kom fra Amerika og fra andre steder og kom og velsignet oss. Og vi var ortodoks, vi forstod ikke hvorfor du gjør det, hva er bak dette? Men de sier at vi har ingenting bak dette. Vi ville bare velsigne dere. For meg det var veldig, veldig rart. Det doesn't make any sense å si det på engelsk. Men det, hvorfor de gjør det? Og da sier jeg fordi vi er glad i dere. Men du kjenner ikke meg. Ja, det kan vi kjenne deg. Vi kjenner deg i Jesus. Vi er glad i dere. Og vi vil gjerne vise dere kjærlighet av Jesus. Vi har fått penger, dere har ikke fått, men vi kan dele hva vi har med dere, så dere kan oppleve Jesus også. Og dette var en nøkkel til meg. Altså, det finnes noe mer enn bare verden. Det finnes noe mer som heter kjærlighet fra Gud, Guds hjerte. Og det var en stor velsignelse for meg. Derfor jeg er veldig begeistret i sånne type arbeid. Og jeg har tro på dette, at folk blir velsignet, og folk kommer til tro, og folk kan oppleve kjærlighet. Og håp for Skåde som forsamling med Unni og Pastor Koli, de får mulighet til å vise kjærlighet på praktisk. Her en til med Ulle, 500 kroner, tusen hjertelig takk Ulle. Og da vi er 77, det er god nummer, 77. Jeg gleder meg til den dagen, kanskje. 7. januar, 7. desember, det blir 777 som kom inn. Men nå, det første 77 kom på bildet, og vi gleder oss til dette. Og da er vi bare trenger 23, og da vi nå måler 50 givere som allerede er aktivert i kveld. Tusen takk for alle som gir meg glede. Å være med i siste 23 gaver kan være at to stykker gir 5000 hver, vi er ferdig, eller 23 mennesker i 500 hver, og det er ferdig. Vi har bare 39 minutter å gå ut av luftet. Vær med under sangen, gi meg glede av hva Gud legger på ditt hjerte, enten 500, eller 5000, eller 50 kroner, hva Gud legger på ditt hjerte. Tusen takk, Visjon Sverige familie, dere er fantastiske mennesker, som dere ikke kjenner oss, og gjennom TV, dere stoler på oss, og gi oss penger, så vi kan gå til Albania, og vil synge mange, mange mennesker. 5000 mennesker. Givare og partner og medarbetare är att man får se att det man ger in till Vision Sverige omvandlas till en verklighet för människor här nere i Albanien. Pengarna försvinner inte vid sidan om utan det går rakt in dit de ska. Så det är fantastiskt kul och det är underbart att ha sån partner att jobba med. Jag fick ju åka med Julio idag ut tillsammans med Ilir och var hos tre olika familjer. Och nu ska ni få vara med på den tredje familjen. Och jag tycker det var, ibland får man bara träffa så roliga människor. Och det är två barn här speciellt som var helt fantastiskt roliga att träffa. Men det här familj som också Julio kan berätta mer om sen, hur kyrkan har varit i kontakt med dem under en längre tid. Och det är en familj som har haft väldigt hårda prövningar och varit i väldigt svåra situationer. Men häng med! Okej, då är vi på tredje stoppet här idag på det här härliga gudsäventyret. Det här tror jag ligger på Guds hjärta, att möta människor med stora behov i svåra situationer. Den här familjen, det är inte bara så att vi liksom levererar någonting här, utan det är som på de andra platserna vi kommer till, så är det en relation som har uppstått. Församlingen Hope for Skåder är här, möter den här familjen, träffar den här familjen. Det senaste som de gjorde här som var klart i augusti var att de tätade taket.
För du har läckt in i det här taket under en lång tid och skapat en ohälsosamt klimat för barnen här till exempel. Nu har deras immunsystem brutits ner och de blir väldigt lätt sjuka, de här barnen. Så att genom att sätta det här taket och göra ett tätt hus och nu också placera den braskaminen här inne så att det kan bli varmt, så det är ett steg på vägen för att göra en dräglig miljö för den här familjen. Jag vet att det finns planer på att ytterligare renovera det här huset. Och det här gör ju den här församlingen här i Skåder egentligen utan att ha några garantier. De har inga medel som kommer in, utan det sker steg för steg. Man vandrar i tro på att Gud förser när man går och möter människors behov på det här sättet. Så här har vi den här familjen, jättefin familj som bor här. Och maybe they could tell us a little bit about what has been happening since they met you the first time. Mundesh me na thonë edhe më shkurtimisht çka ka ndodhur, çës se kanë ardhur ne këto me shpinë me gjanat. Duke thënë drejtë, kjo lloj shtëpie ka kanë jashtë funksionin kredit. This house was out of function për mytjeve of the water entering the roof. Do gjë natyror edhe nga ana përmytjeve të ujit, edhe nga ana shiut. Water was entering inside. Çabitë si përbitë mrem. And what was coming from outside was coming inside. Prezojse, prej, from Uni and Julia from shum, the church. Shum falmers. Wow. Zoti lap shnete, God bless you so much. Amen, yeah. Amen, amen. And here's Beecher. Yes. Hi. Beecher. Då så är det så att vi bara möter på mitt ute här bland folk så verkar det finnas ett fenomen att de är jätteduktiga på engelska. And this is Beecher, he's really really good at speaking English. Where did you learn, you just told me, can you tell me again, where did you learn English? From my friends. My friends have a big brother and he comes from another country, and My big brother teach them how to speak English. Oh my god. And my friends come in school, they teach me how to speak their language, and now my brother is curious how to speak this way. And now so it goes from one person to the next, to the next, to the next. Yeah, like a loop. But you're so good at learning. Can you speak English? Vegetable. Very good. Det är fantastiskt att möta de här människorna, och jag tror att de får en smak av att Gud är god och älskar dem och ser deras behov. Så det här är fantastiskt kul. Där fick du också träffa Beecher. Han blev lite stressad där under självaste intervjumomentet, så han glömde bort hur man pratade överhuvudtaget. Han ville säga allting samtidigt. Men det var fantastiskt hur han, genom att han träffade någon som kunde bra engelska, har snappat upp med jättefint uttal. Och vem säger it's like a loop? Jo, Beecher här mitt ute i ingenstans. Men det här var en familj som församlingen har en historia med, som har börjat någonstans. Vi ska gå in lite grann, ska låta Julio berätta den historiken. Julio, kan du dela lite grann hur ni kom i kontakt med den här med familjen och vad som har pågått tillsammans med den här familjen? Jag vet bland annat att barnen blev
sjuka av den här den här klimatet som var inomhus. Amonesh mina tregupak pra sini njoft me kët familje. Kush ju ka njoft me kët familje dhe pak situatën e ty në nërtira diqi edhe fëmit janë smur për shkak të situatës që kushteve në cilët kanë jetu. Atëherë kjo familje është jena njofër mes bashkisë Shkoder. Dhe to, së arën familje som komunën i Shkoder bau së më këne jelpe. Ata më kanë kërku që me shku edhe me pas situatën. Dhe më bama jo më godit ose dere situashun vërën dëmburë. Të shpresu që ne mundën e ba diçka. I hopë më atë vikën e jërë, në e fërëm. Të shma jena ba shumë njo, shumë, dhe më dhe shumë të famë shumë. No, avi so pasjente i byen atë fantastisk. Dhe er vanskli o styre dhe të snart. Dhe kjo do të thotë falemner zotit se kjo është një dëshmi e mirë. O së fërgli a ju dhe të en veldi bra vitnesbyrd, men... Momentin që kena shku me pa me bashkë me Ynin. Do vi varë o besøkte denne familjen for første gang. Ishte situatë shumë e trishtë, sepse a dit ishte dhe ra shi. Dhe varë mye regn også faktisk den dagen, og det var en veldig trist situasjon. Edhe, dhe më tha, nu ishte dhe hy og vannet, në përmure dhe shpis. Vannet bare rant inn gjennom taket. Është edhe një moment që kjo fëmija së dhe tha që kur hite uji, bite në linjet elektrike dhe bam. Po, det er en momentum som faktisk han gutten nevnte i dag, at når vannet rant ned gjennom veggene, så gikk vannet på en av de strømkontaktene, og det eksploderte. Eller fëtyrat et ishin po shpres fëtyrat e tanë familjes. Hele familjen var, de var triste i deres ansikt. De hadde ingen håp noe lenger. Hele të smur, si de mos fëmija. De var syke alle, og spesielt barna. De me tha njën e tanë të smur. De fleste som bor i det huset lider har helseproblemer. Dhe më thanë, bledari, zoti shpis, ka probleme han, me kordokullet. Han, kuramani i huset, han har jo problemer me sine ben, han klarer nesten ikke å gå. Edhe nuk ka asë një tardhën, dhe më thanë. Han har nesten ingen støtte. Nuk ka shtetit për i shtetit. Han har ikke noe støtte fra staten. Vetëm një ndihmë ekonomike për i... Han har en sosial hjelp. 3.000 lekë shtereja, 30.000 lekë shtetra. Så man får cirka 300 kroner i måneden. Edhe, dhe më thanë, një situatë shumë e trisht. Det er en veldig trist situasjon. Fëmija për veti ishin smur për shkak të shtëpisë, se ishte shumë lakështin mërën. Og barna var syke, de har helseproblemer på grunn av all den fuktigheten som de bor i. Për këtë shkak ato kanë probleme si me ftofjen. De blir veldig, veldig ofte syke, de forkjølelse og bronkitt og forskjellige andre sykdommer som de lider av. Ja, dhomat janë shumë të ftofta. Og rumene er veldig kalde. Për këtë arsye vendosme që derfor so kanë nevojë për një ngros. Og de må få en vedspis, de må få noe varme seg på. Eller një qati. Og de må få også et tak over huet som ikke lekker, som gjør at de kan ha det tett. Fakt, kena dëshirë me bo shumë gjana. Og vi skulle gjerne ha gjort mye mer for denne familjen, faktisk. Pra ne besojmë që Zodi ka me hap vi tror at Herren vil åpne nye dører og muligheter for at vi skal hjelpe dem enda mer. Që me mujt me bo shumë gjana të familjen. Så vi kan virkelig være med å hjelpe denne familjen og disse barna. Ja, det var fantastisk å se hur de här mötte upp Julio speciellt när vi kom och med leenden och de var glada. Det fanns hopp i ögonen. Amen. Och det är så profetiskt att ni heter Hopp för Skåder. Amen. Det är verkligen det som man ser. Det tänds en livsgnista.
det är hopp utan hopp så går man under. Mm. Man dör, man blir deprimerad, man bara lägger sig ner. Men ja. Så kommer ni in i det här mörkaste mörkret och ger lite ljus. Mm. Och det får du vara med om också som tittar på det här. Jag hoppas att du kan känna känslan när vi kliver in där och bär in den här nya spisen. Och det blir sån glädje i hemmet. Och då kan jag säga att det fanns många problem kvar att jobba med. Men ett hopp att klivit in i huset igen. Ja. Om vi backar lite grann. Vad ser ni framför er nu? Vad händer i staden? Vad händer bland folket? Vad uppfattar ni att Herren har på gång i Skåder och i Albanien? Det är ju många ting. Vi ska inte gå så djupt i det. Jag vill bara en liten highlight där. Ja. Nej, alltså det är ju klart att vi känner ju att Herren han har løftet frem forsamlingen til å være virkelig et lys og et håp i byen her, og det er vi veldig takknemlige for. Mm. Og vi bare fortsetter da å følge Gud og den plan og det kallet som han har for oss. Mm. Ved at vi gjør enda mer og er trofaste i det vi gjør, slik at Gud kan bruke dette og sette oss over større ting. Mm. Det som selvfølgelig ligger veldig stort på vårt hjerte, det er så klart at forsamlingen skal være et svar til samhällets behov. Mm. Og det gjør vi ikke bare gjennom disse prosjektene, det gjør hver enkelt av oss. Der vi er på den, ved at vi er et generøst forsamling, at vi gir også av det vi har personlig. Vi bare sitter ikke og venter på at det skal komme hjelp fra Sverige eller Norge eller andre steder. Men at vi bruker de midlene vi har til å være til velsignelse. Og det har vi vært veldig bevist på den undervisningen der gjennom alle år. At vi gjør det vi kan, og så sørger Herren for resten. Underbart. Ja, vi er jo inne på slutrakan på den här kvällen som har börjat väldigt bra. Vi hoppades att få in 100 paket. Det var liksom vad man verkligen fick önska hur det skulle starta det här julreiset. Vi ska se hos Gaudat, hur går det för oss? Ja, hör du mig nu? Flott. Det är nu, vi är 79 matpaket, og det er fantastisk for første kveld, men vi håper og ber at det blir 100. Og vi vet at det er mange som ser på kanalen, og som ser på følge med Barbo, med to matpaket, og han skriver også Albania, og også her Kambodil, med en matpaket Albania, så nå vi er 80. Jeg må bare skrive det så det kan på skjermen. Vi er 80 matpaket i første kveld. Fantastisk. Og det vi ønsker nå, vi har bare 19 minutter, vi ønsker 19 paket, eller 20 paket. I 20 minutter, 20 paket, da vi kom til målet med 100 matpaket i kveld. Og det er, vi er så takksomme at dere er med og så viktighet av dette. Det er en innslag dere har sett, når det er bare, de snakker om en familie som er helt ødelagt, og de kommer inn med en oven som de kunne ikke kjøpe på et annet sted. Men på grunn av hva vi som Sverige har gjort i september, vi har penger, vi gikk og kjøpte det og sendte til dem, så de kunne ha det. Og den kom inn hjemme hos dem, og de føler varm. Tenk, det skjer ikke ofte at du bare får en stor kamin med koste 3.500 kroner. De bare får det gratis. Hvorfor gjør du det? Og da passer Koli og de kom inn og Julio og bare gir det til dem med glede. Og ikke med forventning, eller ikke med krav, men de bare gir det med glede. Det gjør stor forskjell i mennesker. Så jeg ville bare takke dere som også sørger for masse ved som blir kjøpt i denne uke, og blir også levert til mange mennesker. Den ved
Kanskje her, du vet, det er kaldt i vinter, og jeg liker å ha ved her, fordi det er veldig kaldt. Men tenk, i Albania, de trenger det, og dere sørger at dette skjer. Det er fantastisk at vi bare bruker Guds ord og gjør dette i praktisk handling. Gi dem ved, gi dem kamin, gi dem matpakke, så de ser at vi sørger for at vi bryr oss. Her er også kan Sven. Svein Åke, tusen hjertelig takk Svein Åke, med to matpaket, og det er nå vi kom til 82 matpaket, 82 matpaket. Vi trenger bare 18 matpaket og kom til 100. Og hvorfor gjør vi det? Fordi vi vet at de 100 familiene, det er profetisk, og det er også glede at vi samler de 100 matpaket i første kveld og sier dette gjør vi det samme til sammen, fordi de 1000 matpaket skal gjøre en stor forskjell i mange hus inne i Albania. Jeg vet når du har følt oss med, vi gir til de fattige, de fattigste i Albania med roma mennesker eller roma folk, og de trenger, og det er ingen bryr seg om dem, og hvorfor skulle de komme og gi dem matpaket med gypsies, også med de albanere, og vi bare nå til mange mennesker. Men det er viktig med bare en menneske, som betyr veldig mye, at de opplever kjærlighet, og de opplever at Gud er med og sørger for at de får mat og får kjærlighet og får glede. Her vi kan to matpaket mens vi snakker. Sven Olav, en matpaket fra Albania. Og også Inger Britt med 500 kroner med Albania. Og da vi har 84. Da vi har 84. 84. Og vi har bare 16 minutter. Og vi trenger 16 matpaket. Så vi har bare en matpaket hvert minutt til slutt. Da vi er ferdig med det første målet. Og det blir glede at vi ser. Oi, kom en til. Vi er Inga Lill, og det er vi er 85 matpaket, 85, så vi trenger bare 15 matpaket til å nå 100, og det er jeg håper at dere ser mitt hjerte, det betyr veldig mye for oss at vi står med dere, over 55 givere som har vært aktive i kveld og velsignet Albania og velsignet matpaket. Og noen bare sendte klage at dere viser bildet igjen og igjen. Ja, det er det viktigste at vi må vise de bildene og vise at det er folk som får de mat. Og jeg håper at dere ser vårt hjerte her. Vi gjør dette fordi vi kan nå dem med evangeliet, nå dem med kjærlighet, nå dem med Jesus. Og samtidig åpne døra til dem og oppleve Jesus og komme til en forsamling og oppleve Albania. Det er mange ikke bryr seg om Albania i det hele tatt, men Gud koblet oss med Pastor Koli og Unni, så vi kunne være dem som står. Se på de barna, de fantastiske barn, som de skal oppleve bra jul, god jul. Og det blir en utrolig, utrolig bra jul. De valgte ikke å bli født i Albania, fattig land. Det kan være min sønn og din sønn. Men det er bare Gud satt dem der, men vi kan vise dem kjærlighet. Så Kitty her, og så de andre, vi viser dem at Gud bryr seg. Og her var det i september, og ga dem riksekk og sko, 600, og det var utrolig, utrolig bra. Nå må jeg bare lese, mens dere ser på bildet. Sten, 500 kroner med matpakke. Marianna, 500 kroner. Bertil, 500 kroner. Og Margrethe, 500 kroner. For meg, det er fire. 1, 2, 3, 4. Ja, det er 4. Så det er nå 89. 89. 89. Vi trenger 11. Vi trenger 11. Og vi har 14 minutter. 11, og vi kan nå målet 100. Kunne du en av de 11 som vi bare avslutter en historisk kveld, at vi kan avslutte med 100 familier blir velsignet i kveld? Jeg beklager hvis jeg bare er veldig begeistret, men det fyller hjertet mitt med glede at du sitter hjemme enten Nord-Sverige eller Vest-Sverige eller i Norge, og du er med og gir meg glede og stå med oss og bestille en matpaket, og vi sitter i Albania og i Norge og i Sverige og gleder oss at tilsammens vi vil synge 89 familiene. Men vi trenger 11 til. Er du en av de 11? Vi trenger 11. 5500 det vi trenger. Kan være to stykker i meg.
2500 hver, ferdig med det. Eller vi kan ha, vi kan vara bara 5 stycken, kan ni ge 1000 hver. Eller 11 människor som kan ni ge. Nej, vi trenger bara 10. Nej, vi trenger bara 9. Nils Jürgen, 500. Och Anna-Maria, 500. Så där vi är nå 91. 91 med paket. 91 med paket. Vi trenger bare 9. Er det en av de 9 som kan komme inn og bli ferdig med den målet, første målet i kveld? 9 stykker. De kan bare se på de barna, de flotte barna, de opplever kjærlighet gjennom Håp for Skåde med alle de arbeidene vi gjør. Og de opplever at det er noen som bryr seg og kjøper dem matpaket, kjøper dem ryggsekk og sko og viser dem kjærlighet. Tenk at vi investerer i barnefremtiden. Det blir ikke mørk når vi har kjærlighet, Jesus kjærlighet, inni bildet. Så jeg skal ikke ta mer tid. Vi har 12 minutter til, og vi trenger 9 matpaket så vi kan nå de 100. Kan være 2 stykker, kan ni 5 hver. Oi, vi trenger bare 8, fordi Elisabeth er med og ga 500 kroner. Så det er 92. Vi trenger bare 8, og de kommer. Jeg har tro på at de skal komme de 8. Det kan være bare en som sender 4000 kroner, eller to som sender 2000 hver, og da vi er ferdig med det. Men det er glede. Det er stor glede at vi klarer 100 matpaket i kveld, første kveld, og vi klarer 100 familier som kan være glad inn i dette. Så 8 til, da vi kan nå målet. Og vi kan ha bare en sang og gå til Lasse med siste hilsen. Men under sangen, vi trenger 8 eller 4 stykker, gi 1000 hver. Og da har vi nå målet. 92 familiene, det er fantastisk kveld i kveld. Og tusen, tusen takk at du investerer i Guds rike i Albania. Hør på den sangen og gi for de 4000 til, eller de 8 matpaket som vi kunne nå målet. Vilken härlig start på det här projektet som startar med insamling inför julen. Vi har ikväll fått fira dubbelt kan man säga. Vi har fått vara med och se familjer berörda av vedspisarna som du har varit med och samlat in här som tittar på Vision Sverige. Och vilken enorm skillnad det har kunnat göra. Det har varit fantastiskt kul också att få vara med där ute. Jag hoppas att vi lyckas förmedla det. Hur härligt det är att få komma och bara... Vilket privilegium att få ge de här gåvorna som du har varit med och stöttat. Vi har också haft en pangstart på julkampanjen, Pastor Kohli. Det här gör dig glad. Helt fantastisk, helt fantastisk. Och det är... Virkelig en glede for meg, og det oppmuntrer meg, fordi når kommunesjefen sa, pastor, hjelp oss med 1000 paket i år, ja. Så tenkte jeg kjente mitt hjerte, jeg skulle gjerne det. Ja. Men dette virkelig oppmuntrer meg for at vi kan oppnå det målet på 1000 paket denne julen for første gang. Oi, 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 oi. Så jeg er virkelig så takksom til alle som har gitt. Må Herren velsigne dere i rikelig mål tilbake. Ja. I morgen så fortsetter eventyret. Vi gir oss ut på de her bumpiga gatorna med stora hål i och når fram till behövande familjer. What happens tomorrow, Julio? So tomorrow we'll go to new families and we will deliver all our stoves and woods. So we'll see how much happy will be the families. I'm sure that they will be so happy. I think so too. And maybe we will meet some fantastic English-speaking children again. Ja, vi vet inte vilka vi kommer träffa imorgon. Men det är så härligt att träffa nya människor och få koppla ihop och få välsigna och be för dem. Så häng med imorgon från 7 så får du se i efterhand vad vi har haft för äventyr här på dagen. Nu lämnar vi över till Gauda sista minuterna. Jag måste bara titta. Det står 98 här på skärmen, så det är fantastiskt. Så var välsignade, kära tittare, och så ses vi imorgon igen. Ja, det är bara att säga att det är 65 givare som gav ikväll. Och för oss, det betyder väldigt mycket. 65 givare, 65 familjer
65 hjerte som vært med. Vi trenger bare to til å nå 100. Hvem kan du være med i det to? Vi trenger bare to stykker, så vi når målet. Det var Jørgen, bare ga fem med en gang, fem matpakke. Tusen hjertelig takk, Jørgen. Og Anneli ga en med hjerte for Albania. Skrevet hjerte for Albania, fantastisk. Elisabeth 5, 500. Anna-Marie 500. Vi trenger bare to til å nå 100, og jeg gleder meg at vi har bare 4 minutter. Så hvis du stykker, send det nå og være med i den siste minutter, da vi nå måler over 100 matpaket. Vi er så takksomme, 65 givere som gir meg glede, som gir meg kjærlighet, som har hjerte for Albania, som kan stå og bare be for Albania og se at ting forandrer seg i Albania, og folk får håp og glede. Du så de bildene av de barna som er glad barn, som er fine barn, som er akkurat som dine barn og min barn, og når de får bare glede. Opps, der er det Monica. Tusen hjertelig takk, Monica sendt 1000 kroner, og det må bare skrive til han, så han bare korrigerer det, og det er 100, der er det, 100, og det, vent litt, det kommer mer, og det er Anne-Britt, pluss Giro, det blir 102, 102 familier som blir velsignet i kveld. Jeg har ikke ord, bare å vise takknemlighet, nesten 70 givere som ga i kveld, med 102 familier som blir velsignet, og dette er bare begynnelse, og vi skal ha 1000, men jeg ville bare, fra dyp mitt hjerte, ville takke dere at dere står med oss på Visjon Sverige, og velsigne folk med kamin, 20 eller 25 kamin som blir kjøpt, og blir delt, og med ved, og også med matpakke, og det er fantastisk. Tenk at vi kan bruke TV til å velsigne mennesker i Norge, i Sverige, i Albania, og i Midtøsten. Vi bruker dette for Guds rike, og du er med som en del av dette. Jeg har bare et minutt til å slutte med programmet. Jeg ville bare fra dyp mitt hjerte si til dere tusen takk at dere ser på Visjon Sverige som en tjeneste, som er Guds rike, som er dere står med oss og velsigne gjennom Visjon Sverige, velsigne Albania, og må alle de barn kan få glede og kjærlighet. Så fra min side, tusen hjertelig takk. Vi nådde målet i kveld, 102 familier som blir velsignet, og vi gleder oss til i morgen og ser hva Gud gjør i morgen. Men det som er viktig, tusen takk at du er en del av din familie, som er en veldig, veldig spesiell familie, Visjon Sverige-familie. Takk for meg, jeg er veldig glad og jeg er veldig happy som callcenter-vakt i kveld. Takk for alle, for Lasse og Kåli og alle de som er nede, og Ilir og alle. Og takk for at du har vært med og har gjort dette mulig i kveld. Og vi velsigner mange, 500 mennesker nesten, som blir velsignet. Takk fra min side. Gud velsigner deg. Sov godt. I Jesu Kristi navn, vi er veldig glad i dere som den store familie som står sammen. Og vi vil bare takke Gud, takk Jesus for alle de som ga meg glede. Tusen takk Jesus, vil synge dem tilbake, rikelig tilbake, så de kan oppleve at du er med, du vil synge dem, og du gir dem glede til å være en del av dette arbeidet i Jesu Kristi navn. Takk for meg, Gud vil synge dere, og vi ses i morgen klokken 19:00. Thank you.